Hej allihopa, väldigt tråkigt att behöva starta en video på det här sättet, men jag vill bara påminna allihopa om att hat och hot är aldrig okej på min YouTube-kanal i mitt kommentarsfält. Även om ni inte håller med mig eller gästen på min kanal så vill jag fortfarande att ni respekterar våra åsikter. Jag tycker inte att det är okej heller att gå in i någons DM och skriva hat och hot heller. Och vill ni att jag ska kunna fortsätta ha gäster på min YouTube-kanal i framtiden så vill jag självklart att ni respekterar dem och deras åsikter. Självklart får man skriva kritik, man behöver inte hålla med om någonting som någon av oss säger, men jag vill fortfarande att man visar respekt i kommentarsfältet. Tack så jättemycket för att ni lyssnade. Njut av del 2. Det är helt sinnessjukt för mig. Varför? Alltså, för att det blir en jävla kränkning. För att det handlar om att jag har valt mitt liv. Ja. Det handlar ingenting om att jag ska vara extrem. Det handlar ingenting om att man ska tycka eller tänka alltså, om någon annan. Det som jag tycker är mest intressant det är att varför fan bryr du dig? Ja, men det är klart jag bryr mig. Det är för att varför bryr du dig om någon, en främling på nätet då, som personen som du pratar om. Vad rör det dig? Tycker du att det är dåligt att barn svälter i Afrika? Ja, men det är klart varför jag bryr du dig om barnen i Afrika? Men det var väl inte svar? Du får nej, men förstår du vad jag menar? Det är ju en motfråga med samma ungefär logik. För det är så här, varför bryr du om andra människor än dig själv? Men du får gärna ställa en motfråga, men jag vill gärna höra svaret. Varför jag bryr mig? Jag bryr mig om mänskligheten i allmänhet såklart. Och såklart är man mår dåligt när man ser att en människa har liksom hamnat i djup depression på grund av kanske ett beslut som man har tagit i väldigt ung ålder exempelvis. Ja. När du säger jag vill vara mig, förstår du vad jag tänker? Jo, men det är liksom bara alltså, inte då till exempel som att mina föräldrar har sagt att jag är en tjej. Hade de inte gjort det så hade jag ju inte känt att jag hade behövt att byta. Okej, så om du hade fått ha killkläder och kort hår? Ja, det fick jag ju. Ja. Jag fick ju vara mig som barn liksom. Men det där menar du, så hade jag bara fått vara mig så hade jag aldrig behövt vara trans? Ja, men om jag tänker då så här i skolan, alltså om man tänker då... Hade du inte behövt operera bort bröst och sånt om du hade fått vara dig själv, det undrar. Eller ta hormoner om du fick vara dig själv. Om någon sa så att du får vara precis vem du vill. Hade du inte gått vidare och blivit en man sen? Förstår du vad jag tänker? Jo, men det tänker jag att jag hade, för det är mitt rätta jag. Vi får se hur mycket du tycker är konstigt och hur mycket du tycker är helt normalt. Men då vill jag ändå också säga så här, det är ju faktiskt olagligt att kränka en transperson. För att kunna hålla en dialog eller en diskussion så måste man liksom riskera att den andra personen kanske tar åt sig. Men det är ju ömsesidigt, förstår jag. Men alltså, även du kanske råkar göra mig sårad. Men det är liksom det risken vi tar när vi har en dialog, du och jag exempelvis. Mm. Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Med mig är det väldigt bra. Som ni vet så har jag haft en intervju tillsammans med en man som heter Baloo. Biologisk kvinna från början, vilket ni kanske har förstått när vi har pratat om det här. Det är ju en tidigare video. Det här är alltså del 2, så vi valde att dela upp det här i 2 delar för att vi satt och pratade så pass länge. För det här har nog varit det absolut mest intressanta samtal jag någonsin har haft. Så välkomna till del 2 och njut av det här avsnittet. Jag vill gärna inte liksom så att du känner dig påhoppad eller att folk tror att jag hoppar på dig på något sätt. Ja, liksom. Nej. Detta är ju under... Vi är med på spelreglerna. Ja, men det är vi verkligen. Alltså. Ja, bra. Skönt att höra. Nej, för jag tänker exempelvis så. Jag har 2 frågor angående det här med till exempel att jag kanske inte hade levt idag och så vidare. Så är du ändå ett fall som faktiskt började med hormonbehandling i vuxen ålder efter 20-årsåldern. Och du lever ju liksom. Ja. Förstår du? Men alltså, du tog det ändå förbi den perioden. Så jag menar, självmordstankar har jag också haft. Mm. Jag hade också kunnat sagt till exempel, jag hade inte levt idag om jag inte hade haft mina barn. Jag hade inte levt idag om jag inte hade haft min mamma och pappa, min familj nära mig. Då hade ju inte jag levt idag. Nej. Så det där kan man ju säga om många människor som har haft självmordstankar exempelvis. Ja. Och jag menar, och ännu värre, hade inte jag haft antidepressiva eller en läkare då, så hade inte jag levt idag heller. Exempel. Om de hade sagt att de har haft en sån strikt, och där även den kön är ju för lång, tycker många, och vi är ju mer deprimerade nu än någonsin. Liksom. Ja. Så det kan man också behöva jobba lite på, men hur tänker du kring den grejen, att du ändå har det som ett argument att jag kanske inte hade levt idag när du, för du gick ju inte på hormoner som ungdom eller barn, utan du började med det som vuxen. Och du lever så att säga. Alltså, och där har jag bara min mamma att tacka utifrån. Att hon har ju alltid fått mig att fatta liksom, att jag duger som jag är. Det spelar ingen roll. Alltså, det viktigaste är att jag inte skadar någon annan människa. Och det har jag verkligen henne att tacka. Jag har henne att tacka hela mitt liv för. Verkligen. För att jag... det har varit på nivån att jag inte kan gå in i duschen. Och alltså, så här, om du inte kan duscha på 2 veckor, då är det inte lätt att kanske gå till jobbet eller gå till skolan heller. Som sagt, har ju varit överviktig. Men genom att jag tog mig själv och min hälsa på allvar så har jag också
tappat 50 kilo och mår och är liksom frisk idag så sätt då. Sen att jag har beteendemönster som är kvar som inte är bra, men då blir det något nytt att jobba på liksom. Och jag tänker att genom att jag då också tog min hälsa på allvar så tog jag också mitt liv på allvar. Alltså så, för att det gjorde att jag mådde bättre och inte fick ja, men då jag framförallt hade, ja, men ätit mycket socker. Alltså så, jag märker sig. Ja, nej, men man är en godisexpert. Ja, alltså så. Ja. Men att det behovet dämpades i samband med att jag också jag kände att jag fick den hjälp jag behövde. Och framförallt att jag alltid har kunnat prata med min mamma. Verkligen. För att jag är övertygad om att jag inte hade levt. Alltså så, om det inte vore för din mamma då. Mm. Ja. Men det är lite det jag och tänker också. Liksom. Ja, men förstår jag menar att det är därför jag kom in lite grann på det spåret. Just för jag är inte emot exempelvis om det skulle vara så att ett barn eller en ungdom känner sig, jag känner att jag inte är född i rätt kropp. Så är inte jag så på att man ska typ så här, ah, men du har fel. Det där är bara fantasier. Det är absolut inte. Nej. Däremot så vill jag kanske typ att först och främst, skulle jag säga i alla fall, om det var mina barn som levde med könsdysfori, skulle jag först och främst bekräfta dem. Så jag typ så här, fråga frågor. Vad är en pojke till exempel? Hur känner du kroppen? Och, lalala. Och sen om de säger, jag vill ha kort hår, absolut. Jag vill inte ha klänning. Absolut. Jag vill leka med bilar. Absolut. Förstår du? Hela vägen. Kör hela racet. Liksom så här. Du får se ut som du vill. Vara som du vill. Lek med grabbarna om du vill. Vill du byta namn? Vi kan kalla det någonting annat också. Om du känner för det. Liksom så här. För att det kanske i sin tur också är om man lägger full fokus på det till föräldrar, skolor, omgivning och så vidare, så kanske man inte behöver stressa med hormoner, förstår jag tänker? Ja, absolut, och det tänker jag också kanske har varit en sån grej i att jag vet att jag tänker, och vilket jag kom på nu när du sa så som du gjorde, att genom att jag har haft tryggheten med mig hemifrån och att jag ändå har fått klä mig själv så som jag har känt att jag behövt att göra, det kanske också det som har gjort att jag klarade mig enklare. Alltså absolut. Men jag tänker tyvärr inte att det kanske är majoriteten som gör det. Nej, och tänker jag att inte det kanske är en bra idé att lägga full fokus där till en början? För just nu känns det som att många lägger full fokus på att barn som inte får hormonbehandling tar livet av sig. De går liksom, för jag hade ju den här diskussionen med någon på min DM liksom, som tog ett exempel. Och då frågade liksom det här med psykisk ohälsa och sådär. Och då tyckte de att jag var transfob bara för att jag ens vågade ifrågasätta någonting överhuvudtaget. Liksom. Och det jag vill komma fram till är någonstans typ att som vi pratar om nu, det här med att man kanske, alltså för den här personen såg det som att hormoner var den enda lösningen. Det var den enda lösningen för ett barn liksom som lever med könsdysfori. Ja. Men alltså jag kanske är mer typ så här, borde vi kanske inte slåss mer för att få föräldrar, och många föräldrar försöker vi kanske, men som du säger, det kanske inte alla föräldrar som gör det, men att man lägger full fokus på att låta barn få vara barn så som de vill vara. Att kanske ta bort stereotyper. Men att pausa det då, för du sa du precis att om du ett barn... Förlåt, jag måste bara säga, jag varit lite så här, han försökte byta batteri, så jag var jätte... Om jag svamlade så var jag så jävla distraherad. Nej, men så här, att du precis själv nu sa du att låt barn få vara barn. Men om det är en utav dina döttrar till exempel då, ett barn som vill vara en pojke, får inte den lov dig då? Jo, men inga hormoner. Nej, men så här, tror du att vården hade gett då det om du hade sagt att det är det vi kräver? Eller tror du inte att ni hade blivit erbjudna lite samtal och sådana grejer innan? I only had one consultation with the surgeon and one with the gender clinic before I was allowed to do this. I was not able to fully give consent at the time due to both my age and my mental health issues. A few months later, I was then put on cross-sex hormones and started taking testosterone. There was nothing wrong with my body. I was just a teenager that was uncomfortable. At the age of 12, I began to experience what my medical team would later diagnose as gender dysphoria. I was well into an early puberty, and I was very uncomfortable with the changes that were happening to my body. And when I told my parents that I felt like a boy, in retrospect, all I meant was that I hated puberty, that I wanted this newfound sexual tension to go away, that I looked up to my brothers a little bit more than I did to my sisters. The gender specialist I was taken to see told my parents that I needed to be put on puberty blocking drugs right away. How easy was it for you to undergo this process? As soon as I mentioned anything dealing with gender when it came to mental health things,
all of the other issues I was dealing with seemed to be like pushed aside, and that was all that was focused on, to the point of certain like trauma and things I went through never being dealt with by these professionals. And instead I was pushed straight really down the path of affirmation and then medicalization. Nej, det är det som är problemet. Alltså så här, det beror på, nu i Sverige har det blivit mer strikt på grund av de här fallen som har gått snett. Men tar vi den här 10-åringen som fick hormoner som 11-åring, så var det ju faktiskt någonting som också pushades lite grann från transvården. Att, och det är många i USA som har läkare och många som har bekräftat att många säger samma sak. Vill du hellre ha en död dotter eller en levande liksom, transson? Any concerns my parents really had were kind of squashed with this narrative of would you rather have a living son or a dead daughter? They asked my parents a simple question. Would you rather have a dead daughter or a living transgender son? And like using suicide almost as emotional blackmail, that if you do not affirm this, you do not go through with this, your kid is going to kill themselves, despite the fact that I was never suicidal. The choice was enough for my parents to let their guard down. And in retrospect, I can't blame them. This is the moment that we all became victims of so-called gender-affirming care. Det är det sättet de övertalar föräldrar att gå med på det. För att i Sverige, vad jag tror, så måste föräldrar åtminstone gå med på det. I vissa länder så behöver inte ens föräldrarna gå med på det. Det räcker med att barnet säger det, och så kan de ta barnet ifrån dig om föräldrarna inte går med på det. Ja. Det finns också vissa länder där föräldrarna kan få ett straff för att de ser det som barnmisshandel att inte bekräfta det här könet som deras barn säger att de har och så vidare. Ja. Och då blir det verkligen att man lägger barnen i statens händer istället någonstans. Och då tycker jag, så jag är sån här som jag granskar ju väldigt mycket saker. Jag granskar ju både människor men också ibland staten och sådär. Och kollar man på det så jag är sådär lite att jag måste ändå lägga lite saker i beräkning när jag undrar varför det är som det är. Och det är som så att en transition för en person som vill göra en transition för transvården, så är det ungefär då, vad de har räknat ut på, är en vinst på 1,8 miljoner dollar. För varje person som vill göra en switch, eller man ska säga. Ja. Och det kan vara allting med hormoner eller operationer och så vidare. Ja. Det är ungefär en kostnad på 18 miljoner per person. Mm. 10 stycken 180 miljoner. Ja. 100 stycken 1,8 miljarder. Mm. Och då är det lite så här att det finns så groteskt mycket pengar i den här branschen. Ja. Och det finns det ju med plastikkirurgi också. Gud, ja. Och det är också därför kanske de som håller på med plastikoperationer gärna pushar sådana personer i tidningar och så vidare, för att folk ska få dåligt självförtroende och vilja göra om näsan eller göra om brösten. För det finns så jävla mycket pengar liksom. Ja. Och det är därför jag tänker så här att om man måste någonstans också ifrågasätta lite den grejen, för att även om man får det betalt av staten eller om man betalar i egen ficka, de som gör det får fortfarande pengar. Mm. Förstår du? Så jag är lite så här att när vissa läkare kanske säger det här argumentet att vill du hellre ha en död son eller en liksom levande transdotter eller whatever. Varför ställer man en sån fråga? För att många av dem som har yttrat det här, framförallt i USA, då, jag vet inte om det är så grovt i Sverige, men de säger att de sa det här till mina föräldrar, men jag gick aldrig i tankar på att ta livet av mig. Ändå så var det de som slängde det på mina föräldrar. Inte jag själv, för jag hade inga självmordstankar. Men de försökte övertala mina föräldrar om att jag kanske skulle ta livet av mig bakom hennes rygg då. Ja. När de bara pratade med föräldrarna. Okay. Liksom. Ja. Ja. För de ser ju, det finns ju dollar, ja. Liksom, förstår du? Ja, men det är självklart att det inte är okej. Okay. Alltså jag tänker så här, att riska med att blanda in människor i vård med pengar, det är klart, det är inte... Det är väl inte något... Alltså så här, du ska inte få tjäna pengar på någon annans... Misär, typ. Ja, men typ. Alltså så. För det blir, det är fan inte okej. Alltså, så. Sen så är det ju så som du säger. Alltså, uppenbart. Men så är det ju självklart att det inte ska få lov att vara, tycker jag. Ja, för det är ju samma sätt på allt, alltså på alla plan egentligen också. Alltså, när det kommer till missbruk, alltså alkoholspelmissbruk och så vidare också. Jag menar... Någonstans det känns som att alla de här jobbar ihop. Och det är ju mycket som man kollar jättehögt upp, så är det ju typ samma ägare som äger delar av allt. Förstår du? Jag menar, de äger både cola och Pepsi. Men de äger också medicinen för diabetes samtidigt. Förstår du? Jag menar, de gör sina egna diabeteskunder för att kunna sälja diabetesmedicin och så vidare. Så att det är, kollar man långt, långt upp om man orkar liksom. Vilket jag gör. Ja, men det är väl lite så. Så hör det ihop någonstans. Ja. Förstår du? Jag menar, de som har transvården... De som håller i transvården äger också medicinerna på något sätt. Förstår jag tänker? Ja, men och där tänker jag också så utifrån då att transvården är
Har inget annat alternativ än att det måste bli bättre i Sverige. Så att det är dit jag hoppas att vi kommer gå, för det finns inget annat alternativ. Men det hoppas ju jag med, såklart. Men det är därför jag tänker att tills dess kanske man bör vara försiktig, i alla fall tills man är vuxen och kan bestämma själv. För många har också andra exempel att barn får inte köpa ut, barn får inte röka, barn får inte tatuera sig, de får inte pierca sig, barn får inte ha sex och så vidare. Och det var alla med på. Men någonstans så skiljer det sig just på den här biten att ett barn som säger att de är född i fel kön, där måste vi bara lyssna och vi måste bekräfta barnet. Förstår jag menar? Men kollar man då på många av de här extremt kända psykologerna, så säger de att som psykolog är ditt jobb aldrig att bekräfta någonting eller neka någonting. Du ska aldrig bekräfta någonting som psykolog. Du ska ställa öppna frågor och leda samtalet fram och utforska personens hjärna tillsammans. Ja. Så om någon kommer till en psykolog och säger jag känner mig som en flicka, då ska de egentligen aldrig svara, men då är det nog för att du är en flicka. För det är helt och hållet fel av en psykolog att göra det. För det är inte så psykologer utbildade till att göra. Nej. Ändå gör de det. Förstår du vad jag tänker? Ja, men samtidigt så tänker jag så här att genom bara att hamna hos en psykolog som förälder och barn då, tänker jag, så är det väl det viktigaste är att den föräldern har tagit ens barn på allvar. Först, liksom. Och det gör den genom att då ta sig vidare till en psykolog. Men då är det återigen då, tyvärr, den personen som inte gör sitt jobb. I så fall, liksom. Men att jag tycker att det är... Som sagt, hade jag själv kunnat få det så hade mitt liv hade ju sett helt annorlunda ut. Och jag hade ju liksom haft helt andra förutsättningar och grunder än vad jag har nu. Liksom. Så att det är helt... Det hade varit knäppt utav mig att säga att nej, jag tycker inte att något barn ska ha... ha det. Men självklart, det är individuellt, för vissa är, som mig då, är trygga och säkra och starka, och självklart vissa inte. Liksom. Men det viktigaste där och då är att ingen... Det viktigaste är ju först och främst såklart att man ska hitta lösningar för att människor ska må bra. Och oavsett vilken problematik det är. Alltså om det handlar om ångest eller om det handlar om könsdysfori. Men att det viktigaste är att man ska må bra, ta det på allvar och försöka hitta lösningar istället för att bara säga nej. För jag tror inte att det barnet som uttrycker så mår bättre av att få ett nej. Liksom. Nej. Jag tror att det finns vägar att gå genom att, om man tänker så här, genom att låta det barnet få lov att uttrycka sig. Om man tänker en biologisk pojke som vill vara en tjej, kan få lov att springa i de här stereotypiska grejerna då, att den får ha flätor, den får ha leka prinsessa och vara prinsessa och sådana grejer, att det i vissa gånger inte, eller det blir inte mer än så då, liksom. Men det är inte det är ju absolut inte alla barn som har det så hemma. Nej, liksom. Ja, precis. Och det är ju ett större problem i så fall, tycker jag. Självklart, men samtidigt är det så här, det, transpersoner kommer ju fortfarande finnas, liksom. Oavsett hur föräldrar och, eller andra då beter sig, liksom. Och om man tänker då att alla... om man försöker vända på det som i att hade det inte varit bättre att de som är, hade kunnat bli sitt rätta jag tidigt, är inte det schysstast för dem? Alltså att kunna få lov att bli det, än att de ska behöva då ha, som i mitt fall då, erfarenhet av, alltså jag har haft 10 år med mens. Vidrigt, liksom. Samtidigt som jag har valt att tänka att det har gett mig mycket, för att jag förstår jättemycket om kvinnan i sig. Liksom. Men det är ju något som jag inte hade behövt att ha. Tänker jag. Liksom. Och där tänker jag så här, håller inte du med i det? Ja, men alltså självklart så tänker jag så här att när det kommer till exempel mens och de bitarna, det kan inte jag prata om eftersom jag inte är kvinna biologiskt sett. Jag är inte kvinna socialt heller, visserligen. Så det är så svårt för mig att yttra sig om hur det är, och det är säkert ett helvete för många. Jag har hört många kvinnor som säger, jag är ju i och för sig gift också, och jag kommer att ha 2 döttrar som kommer gå igenom det. Så det, jag fattar att det liksom är inget kul, liksom, ja. På många plan. Liksom. Frågan är dock om för när det kommer till hormonblockar, var det hormonblockar du hade väl haft för att stoppa mensen då, eller? Ja, självklart. För jag hade inte tänkt, alltså, det finns inga andra sätt att stoppa mens på? Inte utan att stoppa i dig östrogen, som är då det kvinnliga könshormonet. Men att jag som man vill ju inte, alltså, jag vill inte stoppa min menstruation för att trycka i mig östrogen, för det var innan min testosteronbehandling började. Och det, alltså, kan ju resultera i andra saker. Så p-piller exempelvis, är det östrogen i det, eller? Ja. Och det stoppar mensen?
kan göra. Vissa, ja. Ja, det finns vissa som gör det. Så, men att det finns inget då p-piller som är utan kvinnligt hormon. Nej, okay. Eller nu kanske det finns, vet jag, ska säga ja. Så. Men på min tid då fanns det inte. Men vad är det jobbigaste med mens då, om man går in så djupt? Alltså det är försök, alltså om du tänker att du ska försöka, alltså för det första gjorde jag har haft jätteont. Mm. Alltså det har liksom varit att jag inte kunnat haft byxor på mig. Eller så här, där byxorna sitter, det är så här, har liksom gråtit. Alltså det är nästan på gränsen till att kräkas liksom. Man är sjuk, alltså det är så här, samtidigt som man vet att det är bara att gå till jobbet denna veckan. Samtidigt som att du försöker och se din mustasch, eller du längtar och ser din mustasch när du står och borstar tänderna. Mm. Samtidigt som du vet att den mannen som du är ska också snart köra upp en tampong. Och det är inte många män som gör det. Och den känslan har varit jättejobbig. Ja. Hur ser du då på de som är biologiska män och känner sig som kvinnor och vill ha mens? Ja, där önskar jag att jag hade kunnat, eller jag önskar att jag hade kunnat donera min livmoder till någon annan som inte har haft möjligheten att få någon. För att jag behöver inte min. Nej, precis. Men nu är ju tyvärr min förstörd med det manliga hormonet liksom. Jag fattar. Så du, men även om de får en livmoder, då får man mens då? Om man opererar in en livmoder i en man? Eller? Nej, alltså så här, det går väl inte riktigt, tänker jag. Men att hade det kunnat funka så är det självklart att jag hade velat... Hade jag varit kapabel att göra det så hade jag jättegärna gjort det. Ja. Men tänker du inte också när man tänker så här, jag önskar kunna göra det, jag önskar kunna göra det. Det finns ju massa saker som alla människor önskar att de kunde exempelvis. Mm. Förstår du vad jag tänker? Ja. Så du är ju också lite så här att, ska man inte någonstans också kanske behöva, tycker jag, landa lite i... att det, nu är det så här, förstår vad jag tänker? Jag tänker att jag utgår från att alla transpersoner vet att de behöver vara the bigger person ofta. Men att försöka att tänka in och vara det, vet, oavsett vilken problematik det är, om det gäller med ångest eller alltså sådär. Tänk att behöva göra det varenda dag. Alltså, och det enda, alltså jag tänker så här att jag har ju valt själv att vara offentlig transperson och jätteöppen och stolt. Alltså så. Men det är också, jag menar, när jag grejer på mina sociala medier eller när jag visar mig utåt, så är det också det som är det enda intressanta för folk. Mm. Alltså att jag är transperson. Det är ingen som vet vad jag, vad jag tycker om att göra en ledig måndag. Liksom. Mm. För att det är inte det viktiga. Hur känns det då? Nej, men det är tyvärr något som jag då har valt själv, som har kommit med att jag har valt, att vara så jävla öppen och att jag har valt att försöka fokusera på vad... Alltså jag har försökt att fokusera på vad den transpersonen eller den vuxna personen som jag själv hade behövt som liten. Mm. Men det är klart att det har varit skitjobbigt. Och det är inte alltid kul. Ja, precis, att folk inte ser dina andra intressen. Liksom, så här. För du jobbar och sådär, eller hur? Jag är restaurangchef. Ja, det är ju ganska intressant. Alltså, så. Jag menar, du älskar att laga mat. Mm. Och är skitrolig. Mm. Alltså... Så. Du är mer än din könsidentitet. Ja, men såklart att jag är. Precis som att du är mer än en YouTuber. Alltså, liksom. Vi är ju hur mycket mer som helst. Och att jag tycker att det är... Ja, men det, eller så här, jag får väl skylla mig själv då att jag har fokuserat så otroligt mycket på att jag är transperson. Men för att det biter mig i röven nu. För att det är så här, det är det enda folk vill och undrar. Liksom. Mm. Och att det är inte alltid kul att behöva varenda dag försvara sig och säga att ja, jag heter Baloo på riktigt. Mm. Eller nej, jag är ingen kvinna. Ja, jag har fått mustasch för att gå på testosteron. Mm. Och sådana grejer. För att någon gång hade man velat få en fråga bara att, så här, att fan, vad ska vi göra ikväll? Vad tycker du om? Ja. Så här, tycker du om att käka fasta? Liksom. Ja, nej, men typ så. Ja. Men att det är också något som jag inte visste då, men har lärt mig, så försöker ändå i olika sociala medier och ändå putta in och visa att man är så mycket mer. Liksom. Nu vart jag fan skitnyfiken på att äta din mat, bara för det. Jag är riktigt bra på att göra hamburgare. Är det då, så? För att jag har ändå 10 000 som jag gjort i ryggen. Åh, fy fan. Så att, jag måste testa någon gång, bara att det är så jävla långt att åka. Ja, men det kommer det vara värt. Ja, det så att, vara värt. Det är verkligen, du är välkommen, jag lovar det. Perfekt. Vet, jag har skrivit ner som sagt massor med frågor, men det är så jävla enkelt att prata med dig så att jag liksom bara pratar på. Men jag hoppar in på lite saker som jag skulle vilja liksom, några av de här ser att vi har lyft lite grann. Men jag har ett exempel som jag vill höra din åsikt, vad du tycker om det. Och det är ju bara mer intressant liksom. Mm. Men då är det så här, det här är ett exempel där folk blev lite upprörda på båda sidorna. Men då är det så här att, jag läser av direkt från telefonen, skrivs här. I en all girls school i England. Mm. Alltså det är den är klassad som en all girls school. Alltså en skola för enbart flickor.
så fick en lärare enorm skit av elever som även i sin satte en plakatviftande demonstration, alltså med skyltar och grejer, de ville att hon skulle få sparken, för att hon sa good afternoon girls. För att det fanns flickor på skolan som inte identifierade sig som flickor, även om de valt att gå på en all girls school, alltså en skola enbart för tjejer. Hur ser du på det? Att de försökte få en lärare sparkad för att hon sa good afternoon girls till de som valt att gå på en all girls school. Den heter så. Jag tycker att det är såklart problematiskt att få en person sparkad för att säga en sån sak. Men det är också problematiskt att en... Alltså varför en säga så, tänker jag. Istället för att säga all girls school. Ja, men jag tänker då för att inte... Det räcker väl med att säga hej, eller du vet här... Man kan väl representera sin skola i ryggen även fast man ska behöva köna den. Även fast men det var ju redan könad från början. Liksom. Jo, det tänker jag att det bara där säger mer om dem än om... Än om den som går på en all-girl school som inte är en girl? Ja. Så du tycker inte att det är konstigare att någon som inte är en tjej går på en tjejskola? Nej. Eller ja, det är alltså, ja. Är inte det konstigare? Nej. Det varför går man i en tjejskola om man inte är tjej? Men om de tycker att de, alltså om de vill gå där, de har ju rätten att gå där. Ja, fast pojkar får inte gå där. Nej, men är du även då, om de vill. Ja, och är du då en tjej och identifierar dig som en tjej, då är du ju... En tjej? Ja. Ja, och om man då säger good afternoon girls så borde man inte bli upprörd då. Om man är en tjej och identifierar sig som en tjej. Är om du är en biologisk kille och identifierar dig som en tjej och går på en tjejskola, borde man inte bli upprörd om det blir kallat för all good afternoon girls? Nej, men jag tänker att det blir, alltså jag tänker att det handlar om att det blir väl, alltså att man behöver inte kön, alltså bara att sätta ett kön på en skola. Det har de redan gjort redan från början. Ja, och så, tänker, och så har de ändå dåligt. Valt att gå där fast det är könat liksom. Ja, men det tänker jag de hade kunnat gå på vanlig skola liksom. Ja, men det tänker jag ändå är en, alltså i grunden säger mer om dem då som skapar skolan. Liksom, att varför ska det behövas vara så? Varför inte? Nej, men för jag tänker att varför, för att det är inte alla verkligen i skolan. Jo, men det finns ju andra skolor också. Men om någon skapar en skola enbart för tjejer... Ja, men har man inte rätt att gå i vilken skola man vill i så fall då? Jo, det är det jag säger. De hade ju rätt att gå i vilken skola de vill. Och ändå valde de att gå i en all-girls school. Mm. Ja. Och där sa de good afternoon girls. Och då blev vissa irriterade för att de inte identifierade sig som kvinnor. Men de gick ändå på en tjejskola. Ja, men då tjejskola. Tänker jag att det är problematiskt att man könar och säger... eller att köna en skola och att... Alltså så, att det hade varit problematiskt om man könar en skola. Och alla som gick där faktiskt identifierade sig som flickor. Och ingen tog åt sig om att man sa good afternoon girls. Hade det fortfarande varit problematiskt då? Ja, det tycker jag. För att jag tycker att det blir problematiskt att köna. För varför ska vi vara så jävla fixerade på kön? Men det är samma sak med toaletter också. Det finns ju manliga toaletter, kvinnliga toaletter. Ja, manliga omklädningsrum, kvinnliga omklädningsrum. Ja, men då varför finns det? För vad vitt jag vet ser ju i alla fall toaletterna på insidan dörrarna likadana ut. Nej, på manliga så dörrarna kanske är likadana förutom skylten då. Men där inne på manliga toaletter så har du pissoar exempelvis. Ja, men det är ju något annat än en toalett. Då. Ja, men toaletter... Men det är ju själva, ja, men vad kallar det badrum då kanske? Ja, det är bättre. Men om vi vänder så här då på det. Där det finns flera toaletter alltså, menar jag. Men då med manliga, för mig då så här, om jag förstår det rätt, så är att jag har ju bytt juridiskt kön och är man, men har inte en penis. Och går in på en manlig toalett. Går in alltså på en man, på ett WC liksom, offentlig toalett så. Och det finns bara urinoar. Hur tror du att det känns för mig? Ja, det är ingen kul. Och vad behöver jag göra i så fall? Och då behöver jag gå på kvinnornas? Nej, för det finns ju oftast pissoar och en vanlig toalett. För man skiter gör man ju också. Det gör man inte i en pissoar. Nej, men då får du gå på en vanlig toalett där man kan skita också. Liksom. Ja, men det finns inte alltid. Det finns inte det. Alltså, jag har aldrig varit med på en manlig toalett där det inte går att skita också. Nej, men jag menar i att jag har befunnit mig på allmän plats där det bara finns urinoar och pissoar och ingen toalett. Men det är ju diskriminerande mot kvinnor i allmänt. Nej, men för det var ju alltså, det var på herrarnas. Ja. Men för att jag så då... herrarna fick inte skita? Ja, precis så. Men så kvinnorna fick skita men inte männen? Det är ju diskriminerande mot männen då de inte får bajsa. Ja, men det jag skulle komma till då är att då var ju jag tvungen att behöva gå till kvinnornas. För att jag behöver ju det borde ju männen också göra då. Ja. Får gå till kvinnornas för att bajsa. Ja, men jag är ju lika mycket män som de männen som du flikar in med nu då. Ja, precis. Då måste ju alla män, inklusive dig då. Ja. Måste ju gå på kvinnornas då. Ja. För att inte männen får skita på sin egen toalett. Det är ju diskriminerande mot män. Som fan ju. Ja. Men också det blir, jag tänker att det också blir extra känsligt för mig då som har det, som är ännu mer minoritet som man. Men du är ju en man. Ja. Ja. Så men då borde det inte vara någon skillnad på dig och mig om vi båda måste gå in på den här toaletten. Nej, men såklart. Nej, men jag tänker att det blir känsligare för mig. Jobbigare för dig?
Ja, men det tänker jag att det blir utifrån. Att... Varför då? Du är ju man. Nej, men tänk om jag har mens då, till exempel. Men du är ju en man. Så varför borde det vara jobbigare för dig än för mig? Vi båda är ju lika mycket män. Ja, men det är vi. Men utifrån att vi har olika könsorgan och olika funktioner. Och säg om jag hade haft mens och behöver gå in på alltså på den kvinnliga toaletten. Så det är en skillnad då? Får jag prata klart innan? Ja, absolut. Tack. Om jag går in, jag kanske behöver också be då någon om så här, fan, är det någon som har en tampong? Till exempel. Eller kanske får det så här, vad fan gör du här? Du är man, gå ut. Alltså så. Och då är det sista alternativet är ju att då är det, finns det oftast en handikappstoalett kvar. Men för mig är det för de personerna som inte har möjligheten att gå på något av de andra alternativen då. Men för jag är ju inte handikappad. Nej, inte männen heller. Men då måste ju de använda handikappstoaletten. Men räknar du inte mig som man nu? För nu sa ju jag. Jo, männen också. Jo, men männen också. Och du. Ja, men jag sa ju jag. Ja. Varför måste du då lägga till männen? Jag fattar din poäng. Men männen i allmänhet, du och de andra männen då, om vi säger så. Jag måste du då använda den toaletten? Jag tänker att varför behöver vi blanda in andra män? För jag kan inte jag representera dem för dig. Jo. Ja. Om du vill att jag ska göra det så kan jag representera på samma sätt som alla andra män som dig och mig. Men jag frågade, vad är det för skillnad mellan mig och dig? Du sa du att du har mens. Du kan ha mens. Ja, för, det blir, för du har ju inte haft det, vad jag vet. You never know. Nej, alltså absolut, så är det ju. Och det hade ju varit jätteintressant om du hade haft det. Mm. Alltså, tänker jag. För att då tänker jag att vi hade haft ännu mer där vi hade kunnat Hade vi haft mer gemensamt då? Ja, men det tror jag. Än vad vi har nu? Ja, det tror jag. För att jag tror att vi hade förstått varandra på ett bättre sätt utifrån att det inte är alla män som har haft mens då. Då tror jag att vi hade haft en större förståelse för varandra. Men så vi hade haft mer gemensamt då? Än vad vi har nu, så att säga. Nej, men vi hade haft en större förståelse för varandra, tänker jag. Oavsett vad är skillnaden på dig och mig då? Skillnaden är ju att jag tänker då att jag är i alla fall öppen med att jag har en fitta. Uh-huh. Alltså så. Det vet jag ju inte om du är öppen med vad du... Alltså, nej. Du, alltså så. Ja, precis. Jag har inte sagt om jag har det eller inte. Nej. Liksom så. Det tänker jag, det är ju, tänker jag då, det blir väl en fördom om mig som jag tänker är där vi skiljer oss. Mm. Du tänker att det är det som skiljer oss då? Nej, men ännu, du frågade ju bara något det skulle kunna vara. Och där tänker jag att ja, för att jag tänker då inte utifrån hur du ifrågasätter mig när jag försöker förklara om hur det har varit för mig, så tänker jag att du inte förstår för att du inte har varit i en sån situation själv. Nej, men jag vill bara försöka liksom sätta fingret på hur man ska liksom... Jag vill bara förstå, helt enkelt. Ja. Det är därför jag menar typ att... För du ser inte skillnad på någon skillnad på dig och andra män. För du sa att när du säger andra män, är inte jag man då? Mm. Liksom du tar lite försvarsmål liksom. Samtidigt så känner du att det skulle vara jobbigare för dig att behöva gå in på en kvinnotoalett än för mig. Nej, men utifrån, då inte, frågar jag varför då? Ja, inte jobbigare såklart. Men jag tänker att det blir en mer... För att om du tänker så här att du kanske aldrig har varit en kvinna. Och att behöva ta i den dörren och gå in där igen... Det blir att man kränker sig själv, för fan. Eller alltså, så har det känts för mig. Men det då, återigen, då är det inte det kränkande för mig då att också behöva gå in i en toalett med fel kön? Jo, självklart är det det. Men är det mer kränkande för dig eller för mig? Jag tänker att det är mer kränkande för mig som då har ändå försökt och valt att ta min då hälsa eller den problematiken liksom, och att satt reda på vem jag är och blivit mitt rätta jag. Och att behöva gå tillbaka till och känna att nu går du in på kvinnorna, så här är du välkommen. Mm. Jag tänker att det blir en större ångest och en större sorg för mig än vad det kanske hade blivit för dig. Det tänker jag. Även fast jag aldrig har varit kvinna så måste jag gå in på kvinnors toalett fast jag aldrig har varit kvinna. Mm. Självklart blir det kränkande liksom. Så, men jag tänker att det blir en annan sorg för en som har tagit sig därifrån, som har tänkt och känt att jag kommer aldrig mer behöva, som är stolt över att den aldrig mer kommer behöva gå dit. För att den hör inte hemma där. Nej. Liksom. Precis som att du inte hör hemma på den toaletten heller. Nej. Men att jag tänker att det blir olika grader i... Men hör du hemma där mindre än mig? Förstår du om du känner så? Jag hör inte hemma där och jag hör hemma där mindre. Alltså att det skulle vara lättare för mig för att jag hör hemma där lite mer än dig. Nej, det tänker jag inte. Jag tänker att vi har lika lite hemma där, men att det blir mer känslofyllt för mig att behöva ta i den jävla dörren för att jag har tagit mig därifrån. För det är det som har varit det viktiga liksom. Då undrar jag så här, hur vet du det?
Det är utifrån att jag har varit så trygg och säker, men och där då i att jag har gått i utredning och gått i allting, alltså så. Nej, men hur vet du att det är mer känslosamt för dig än för nej, men det, en sån nej, men som det är mig, så jag tänker utifrån att jag tänker att utifrån vad jag hur jag hör att du, eller hur som jag tänker att du pratar vissa gånger och hur du uttrycker dig, så tänker jag att du inte förstår. För jag tänker att hade du förstått så hade du inte sagt vissa saker som du kanske har gjort. Nej, jag menar på, du sa att du tror att det skulle vara jobbigare för dig än för mig. Mm. Och då undrar jag, hur vet du det? Ja, men som sagt, utifrån hur du uttrycker dig om transpersoner och, eller utifrån vissa grejer som du säger, så hör jag att du inte har den förståelsen som jag tänker att du hade haft om du hade varit menar, i min situation. Jag tror du missförstår frågan, men hur vet du att det skulle vara mindre jobbigt för mig att behöva gå på en kvinnlig toalett som för, bara för att jag är biologisk man, så att säga? Ja, men det är för, och det vet, är för att, vet att det är mindre jobbigt för mig liksom. Nej, men utifrån hur du uttrycker dig så drar jag den parallellen själv att jag tror inte att, eller att jag känner att du inte förstår det. Att jag inte förstår dig. Ja. Ja, men jag menar hur det har ju ingenting med egentligen hur jag skulle känna för att gå in i en kvinnlig toalett. Nej, men jag tänker så att det är klart att du blir kränkt. Även om jag förstod dig till 1 miljard procent. Ja. Förstår du mig hur det skulle kännas att gå in på en kvinnlig toalett? Absolut. Okej, men och då därför undrar hur vet du då att det inte är jobbigare för mig eller lika jobbigt för mig som för dig? Och det, är så här, det kan jag inte veta, men utifrån bara att, utifrån då att du väljer att vara en offentlig person och inte sådana grejer. Liksom. Ja, men jag säger att jag förstår dig till 1000%. Ja. Och det säger jag öppet nu. Att jag förstår det kommer, att det kan vara traumatiskt att behöva gå in på en sån toalett. Mm. Men jag frågar bara, hur vet du att jag inte skulle tycka att det var lika traumatiskt? Att säga. Nej, men då tänker jag utifrån hur du har uttryckt dig liksom, och att jag då tänker att... Att jag uttryckt att jag förstår. Nej, men att du uttrycker i andra att du har, det är ju inte första videon du gör om transpersoner. Ja. Och alltså så, eller första så liksom. Och då tänker jag att utifrån hur du har uttryckt dig eller hur du ser på vissa saker så tänker jag att eller så även så här, jag kan inte veta såklart, men utifrån det som jag hör och har sett så känner jag inte att du förstår mig i det i så fall. Ja. Men är det något underliggande i ditt undermedvetna tror du som gör så att när du går in dit och får det här traumat för att det är någonstans längre bak så säger det liksom att ja, men jag var inte biologisk man från början. Även om du själv känner att i ditt medvetna så vill du känna att men jag är lika mycket man som alla andra. Ja. Men någonstans i ditt undermedvetna så är det ändå någonting som ifrågasätter ditt medvetna. Ja, men det blir precis som i att det skulle kunna komma en då kvinna och säga, för den ser ju en man med mustasch. Mm. Alltså, du får inte vara här. Skulle inte det kännas bekräftande på något sätt? Självklart. Ja, hade inte du mått bättre då? Jo, det är klart. Att, alltså, jag mår ju jättebra. Om någon säger, vad fan gör du här? Gå ut härifrån, du är man för fan. Ja. Hade inte du blivit gladare av det? Jo, men då är jag som jävla jobbig jävel som tänker att varför ska vi ha könade toaletter? För att de ser ju likadana ut. Ja, men då kanske hon säger, för att jag vill inte att män som du ska komma in hit till oss kvinnor. Där vi vill kunna prata om kvinnliga privata saker som vi inte vill att ni män ska lyssna på. Och det tänker jag att det får man hitta andra rum för att göra än på offentliga toaletter. Ja, det tycker du då? Ja. Ja. Men om vi drar samma sak med ett omklädningsrum då? Mm. Om vi säger typ så, men jag vill inte att män som dig ska se mig naken. Nej. Skulle du säga att du får hitta ett annat ställe än ett omklädningsrum? Skulle du säga det? Nej, jag tänker inte. Jag tänker att det är såklart på en själv att har man möjlighet. Jag tänker så här, framförallt med transpersoner så tror jag att transpersonerna är mer obekväma att byta om med alltså, eller gå till, det blir att gå till rätt, eller så här, jag utgår, för att utgå från mig själv. Så jag hade mycket hellre bytt om själv i min ensamhet för att jag hade varit obekväm att gå in och byta om alltså, i en simhall, säger vi, på herrarnas. Och det handlar inte om, alltså, det handlar inte om att jag är mindre man eller något sånt där, utan det handlar om att fan, låt mig byta om själv. Ja, men så känner jag med. Så kan jag också känna. Och det kan ju många känna kanske på grund av andra saker, till exempel att man är överviktig eller whatever. Men tänker du att om alla känner så, säger vi, och så ringer man tillbaka och säger så, hej, jag känner mig obekväm att byta om med herrarnas. Skulle jag kunna få en egen toalett att byta om mig? Mm. Och om de då ifrågasätter mig, säger typ, är du trans? Jag säger, nej, jag är biologisk cisman, men jag tycker jag känner mig obekväm med att gå in och byta med herrarnas. Mm. Är det diskriminerande för dem att säga typ så, men det här kan inte vi göra någonting åt? Då får du gå in, gå in och byta om med dem ändå. Ja, det hade jag tyckt var diskriminerande oavsett. Så då har man då så kanske som transperson som får möjligheten att ha egen toalett, har man då någon form av förmån då jämfört med andra? Nej, eller ett privilegium så att säga? Ja, att de får den här liksom VIP-toaletten? Liksom. Nej, men då där tänker jag att det är jättefint, för det är ett sätt från vissa då sådana typer liksom, att visa att visa respekt. Liksom. Precis som att andra inte ser skillnad då. Eller så här, att nej, vi gör inget här. Alltså så, eller oavsett varför man önskar det. Men
att det viktigaste är att, eller så här, det är klart att det hade blivit problematiskt om det ska komma en skolklass där 30 elever... Någon varsin toa liksom. Precis, det går ju inte. Alltså, det fattar jag med. Men att hitta lösningar istället för att bara blocka. För jag tänker att allt går. Men om de hittar, vi säger så här, du ringer och jag ringer. Mm. Du säger att du förklarar sin situation, jag är en transman. Men jag är fortfarande 100% man. Men jag är inte helt färdig opererad, säger vi. Mm. Skulle ni kunna hitta en lösning? För Freddy gjorde det här. Han ringde ju och så han bara, skulle ni kunna hitta en lösning till mig? För att jag vill inte gå in i något av rummen. Mm. De bara, absolut, vi har en handikappstoalett som du kan få låna. Liksom, så här. Du har egen dusch och det är stort och allting. Så det, är liksom, det kan du få helt för dig själv och du kan hänga av och allting. Han bara, perfekt. Vi säger att du hade ringt och sen så hade de gett dig den grejen. Och så ringer jag och säger så, hej, jag skulle vilja ha en egen toalett att byta om mig för att jag trivs inte i min kropp. Alltså jag är väldigt överviktig och jag vill inte att folk ska titta på mig och bla bla bla. Och jag är man liksom, så jag vill inte gå på männen. Och då kanske de frågar, är du trans? Nej, jag är cis-man liksom, så jag identifierar mig fortfarande som det kön som jag är. Mm. Och då säger jag så, men då kan vi inte göra så mycket åt det. För att om du känner det som det, då är det där som gäller. Vi kan inte särbehandla alla som bara känner för det. Mm. Men vi kan däremot ta hänsyn till transpersoner för att det är lite mer förståeligt. Mm. Skulle du se det som att om det hände, skulle du se det som att ni har ett privilegium då? Ja, det blir det i så fall. Men då återigen så blir det då att jag tänker i att, alltså att säga att det hade varit en sån situation. Då spelar det ingen roll vilken anledning man är obekväm i. Eller så här, alltså att du och jag i så fall är obekväma, det ska räcka. Vi ska inte behöva försvara eller förklara oss varför. Liksom. Hur kommer man då tillväga om 10 personer känner sig obekväma samtidigt och de har bara en toalett? Jo, det tänker jag, det är något som arbetsplatser behöver bli bättre på att se till att ordna. Då det kommer att bli mer till exempel transpersoner. Alltså, eller till exempel badplatser, alltså badhus och sånt. Det kommer att behöva ändras. Liksom. Och jag tänker också så här, för allas trevnad då på stranden till exempel. Så kan det vara lite härligt ibland kanske med ett omklädningsrum. För att man alltså, vill inte se allt man ser på stranden alla gånger. Mm. Alltså så att det behöver inte handla om något extra behov heller. Utan det handlar väl att det kan vara, skulle kunna vara lite smidigt typ. Precis, man kanske vill ha sin egen dusch och sådär. För jag vet att det är många grabbar som väntar tills det är tomt innan de går in och duschar. Men alltså vissa som inte bryr sig ett skit och står verkligen där och bara liksom såhär. Verkligen rent överallt utan att tänka en tanke. Vissa går in helt nakna i bastun, men alltså det finns folk som alltid sitter med stängd handduk i bastun. Jo, jag tänker om de som inte vågar gå in men som vill också. Ja, precis. Så att jag menar, de fallen finns ju oavsett, men det känns inte som att de tar hänsyn till de människorna på samma sätt som de kanske skulle ta hänsyn till en transperson. Nej, och det tänker jag, det gör mig inte glad så, men jag tycker att det är fint för det handlar om att man tar det på allvar och vill visa respekt. Och att för dem är det också viktigt att visa det. Men visar de inte också då någonstans att det är skillnad på dig och mig? Tyvärr, jo, så blir det ju fast det. Det är det du inte vill då, egentligen? Nej, men självklart inte, för att det ska inte behöva vara så. Alltså, du ska inte du också bli diskriminerad på samma sätt som jag då, egentligen? Jo, alltså, jo men tyvärr, så ja. Du hade önskat att de sa till dig, jag är en transman och jag gillar inte att byta om i något av omklädningsrummen. Så hade du hoppats på att de säger då, ja men tyvärr, om du är en transman så är du en man, så då får du helt enkelt stå ut med att vara inne på herrarnas hej. Nej, för det första så hade jag inte sagt att hej, jag är transman. Utan jag hade sagt hej, vi har en undran om, finns det möjlighet att byta om själv för att jag har behovet utav det. Mm. Vilken anledning det är, har inte de med att göra. Men om de frågar, vad säger du då? Om de frågar, finns det någon speciell anledning till varför du vill göra det? För vi måste låta den, sitter du i rullstol? Nej. Okej, för den här är ju egentligen helst till för dem, först och främst för dem som sitter i rullstol som behöver sitt eget badrum liksom, och dusch och sådär. Och jag säger, nej, jag sitter inte i rullstol. Okej, varför behöver du då? Jag känner mig inte bekväm. Förstår jag menar? För de kanske också måste se det. Det måste finnas en vettig anledning att du ska ta upp ett rum för någon som behöver som en rullstol exempelvis. Ja. Och därför kanske de måste fråga vissa frågor. Inte för att det var kränkande utan för att de måste se så att det inte bara är en människa som bara är liksom så här lite, vad heter det när man är lite så här fåfäng liksom. Ja. Jag tänker. Men samtidigt så tänker jag att människor ska få lov att vara det till en viss mån då. Så det är klart att det blir problematiskt om det kommer 15 och alla har det extra behovet att önska ett eget badrum liksom. Men så att det är en i en skolklass. Borde de skapa ett transbadrum så att säga, en mitten eller ett icke-binär rum? Absolut. Förstår du? Men alltså, gud, ett för kvinnor, ett för män, ett för alla som vill. Absolut. Kan det vara en lösning? Men det är så här, nej, eller så här, det blir lösningen är, tänker jag, inte alla som vill. För de som går in där tänker jag också, det kommer att komma någon
ja, men någon idiot, det spelar ingen roll kön, men det kommer att komma någon idiot som förstör där, ja, tänker jag, tyvärr. Men gör du det? Eller hade, för en stund sedan sa du att du vill gärna tänka gott om folk. Men om jag ska tänka så som du gör, då känner inte jag att då är inte mitt liv värt att leva om jag ska tänka så pass illa om andra människor. Tänker du gott om en pedofil? Nej, men jag utgår inte från att någon är en pedofil. Ja, men utifrån hur mänskligheten är också, tyvärr. Ja, precis. Alltså, och det är det jag pratar om, det med fängelserna och det också. Ja, men då tänker jag ändå att det är viktigt att det ska vara... För att, alltså, jag tänker så här, alla de människorna som inte identifierar sig som man eller kvinna och som inte är på något sätt handikappade eller funktionsvarierade, vart ska de gå? Det där jag undrar, om man ska ha ett tredje, ett icke-binär badrum då? Ja, men det tänker jag är väl absolut jätterimligt, för att det är väl hellre att inkludera dem än att exkludera dem. Ja, men precis. Det tycker jag är väl jätterimligt. Fast det kan ju finnas folk som utnyttjar det genom att gå in där ändå och hoppas på att få se lite tuttar eller någonting. Ja, alltså, men att jag tänker att i bästa fall så är det så pass människor att jag tänker att människor som är icke-binära, eller som, utan att jag inte vet själv, men jag tänker att människor som är icke-binära inte ser så på någon annans kropp. Precis, förutom de som utnyttjar systemet då. Ja, de ja. Få som försöker. Alltså det finns kvinnor som kanske är icke-binär och identifieras som ingenting av det. Men de har inte gjort någon operation, de har kvar bröst och alla könsorgan och allting. Men de känner sig som ingenting, de bara lever i det skalet liksom. Mm. Och så finns det då en man som kanske är cis-man och straight. Men han kan ju säga att han är icke-binär, för att det är ingenting du opererar dig till eller tar hormoner för. Utan det är ju bara någonting man är, för att man säger att man är. Så kan han säga att han är cis, eller säga att han är icke-binär. Ja. Gå in där och börja liksom titta på alla icke-binära tjejer exempelvis. Och jag tänker att det blir problematiskt när du säger icke-binära tjejer, för det är ju inga tjejer. Men jag förstår vad du menar. De som är icke-binära alltså, med kvinnliga kroppar. Kvinnliga, ja, men precis. Det är klart att det hade blivit problematiskt. Alltså så, för att, så. Men absolut ett alternativ till att... Alltså jag tycker att alla överallt borde börja inkludera mer än att trycka bort. För att jag tror att det berikar livet när nya saker kommer in och att man kan utmana sig liksom. Men jag tänker också så här, för att du säger att det är skillnad på kön och könsidentitet. Mm. Och när jag tänker på badrum, tänker du på att badrummet är klassat för könsidentiteterna eller att det är klassat för könen? Ja, det beror ju då på, alltså, i majoriteten av alla fall så är det ju inte baserat på könsorgan. Då, för som jag uttryckte då, att när jag var på herrarnas där det bara fanns urinoar eller pissoar, en sån där har du aldrig varit. Eller sånt, det har du aldrig stött på, utan det finns oftast där du kan sätta dig. Och det finns ofta också, en toalett. Liksom. Ja, ja, man kan bajsa om man behöver. Liksom. Så, och det tänker jag så här, att just den gången då blir det ju bara alltså så organbaserat. Liksom. Mm. Men annars så tycker jag att det är... Men för fan, alltså vi ska göra vårt behov på en toalett typ. Ja. Och det spelar ingen roll om du är kort, lång, smal eller bred, alltså barn eller gammal, man eller kvinna, utan ut med skiten bara. Typ. Och då tänker jag väl att det har att göra med att det är något, alltså en mänsklig rättighet att gå på toa. Ja, men om det var omklädningsrum då? Där man ska klä sig naken och byta kläder till badkläder eller whatever. Man ska duscha efter badet eller innan badet och sådär. Alltså jag tänker bara med urinoar, pissoar. Det är ju bara äckligt överlag. Varför finns det ens? Typ. Jag vet inte. Jag fattar att det kanske inte är smidigt ibland. Allmänt, för jag hade ju gäst Rask som var här och pratade. Och så han råkade gå in på kvinnornas en gång på den offentliga toalett. Han bara, där inne hade fan värsta jävla... Liksom, det var dofta gott och det var liksom fräscht och fint överallt. Mm. Han bara, och så råkade gå in där, så var en kvinna som sa till honom så här, oj, du är på fel, det här är kvinnornas. Han bara, oj, jag blev ursäkt, gick han ut, gick över till männens. Men den där toalett han skulle försöka lyfta var en helt nedpissad. Ja. Men av någon anledning, jag vet inte varför, jag har aldrig gjort det, jag fattar inte varför vissa människor gör det. Uppenbarligen har inget liv. Mm. Men de med flit pissar ner hela ringen. Mm. Så det går inte att sitta. Om man behöver skita, då måste man torka bort någon annans piss. Ja. Förstår men, vad jag menar? Och det, ja, så här, det kan jag ändå då kan jag säga, i många av de fallen så hade jag jättegärna gått in på kvinnornas. Men jag är också någonstans här, jag får acceptera att jag inte får göra det. Någonstans. Ja, men och där kan jag ändå då som säga som har haft living on the best side, varit på båda så sätt då. Det är, vissa gånger är det lika vidrigt på kvinnornas. Att de pissar på ringen? Ja. Hur fan då? Ja, det kan man undra. Det är det sjukaste jag hört. Ja, nej, men alltså så, det är inte alltid så guld och så det, vissa, guld och hallon. Vissa gör den här alltså. Så. Nej, men, så här, på alltså, ringen då? Nej, men, kan du bekräfta det? nej, men jag tänker så, klassiska, jag tänker att det är många som kanske kan identifiera eller så känner igen sig, men alltså, så, det räcker med att säga det klassiska skaket. Alltså så. Ja, istället för att torka sig. Ja, men de så gångerna de pissar det inte, och sen...
Ja, men det klassiska skaket. Den, och då skvätter det på ringen liksom. Det är som att om du känner till också det klassiska skaket. Jag tänker att, ja, men det är ju en annan grej att skaka den liksom så här än att liksom... Ja, men vad fan har du för allt? Så här då, hur har du själv gjort? Sen ska jag vara helt ärlig. Jag är inte en skakare, utan jag tar papper. Jo, men om du inte har haft möjligheten såklart. Nej, men jag är inte heller i skogen, en skakare. I skogen alltså, möjligtvis, men jag brukar inte pissa i skogen. Alltså, jag kan inte minnas när jag gjorde det sist. Typ. Nej, men säg så här, du är på festival fan tre dagar och det är bajamajna, det är slut på papper. Jag fattar. Nu pratar med fel person, för jag hatar festivaler och allting. Ja, så jag är aldrig sånt. Ja. Jag är aldrig på sånt. Men ja, jag fattar ändå din poäng. Klart man har skakat. Jag har pissat någon gång i skogen såklart. Ja, men precis. Man så att det är inte alltid guld och hallon på det är det jag menar, varför ska man skaka när det finns papper? Alltså jag fattar om en tjej vill skaka i skogen. Men varför vill de skaka ovanför en toalett så det skvätter? Nej, men då är det säg då de gångerna det inte finns papper. Ja, då måste man skaka. Ja, det, ja, alltså, du får ju hellre försöka skaka när det är blött på brallan. Du behöver inte skaka medan som sitter kvar då? Alltså det jag tänker att du får nästan utforska detta själv och känna alltså. Hur? Nej, men det men du får väl överskaka hemma. Men jag kan inte skaka så här. Nej, men du får väl försöka sitta. Du får försöka skaka utan. Ja, men du får köra no hands nu, bara. Jag sitter nu och skakar. Ja, men, så här går det. Du får köra no hands bara. Alltså så. Det går ju att skaka så här. Det, nu när jag sitter ner, det går ja, ju. Ja. Nej, men så att det är inte alltid så supertopp. Vill ändå poängtera också. Men det är inte alltid en massa doftljus och grejer och nej. Lådor med tamponger och gratis. Och men samtidigt är det så här, oftast är det ju så. Såklart. Ja, det är lite lyxigt i och för sig. Det, ja. Men alltså, vi har pissoarer som fortfarande luktar piss. Oavsett hur mycket de städar. Liksom. Det är många som tycker det är jobbigt också med pissoar när man ska stå bredvid någon. Och därför är det, typ det är en tum regel bland män att alltid titta framåt. Aldrig liksom den här eller... Ja, nej men ja, exakt. Men samtidigt så är det klart att det kanske finns de då som ja men som du säger som går in och är skitbekväma som inte kanske tänker på någon annan då. Eller att man gör någon annan obekväm. Ja, därför jag undviker ju alltså såna toaletter kanske allmänt bara för att speciellt och jag går nästan aldrig in på pissoaren och så om det står 10 pissoarer och 10 toaletter, ofta är det ju så tänker jag när man är på typ i säg Kolmården. Går in där då är det ju fullt med toaletter och sen fullt med pissoarer bredvid liksom. Ja. Då kan det vara pissoarerna alltid nästan lediga. Ja. Toaletterna är nästan alltid upptagna. Mm. Jag kan inte tänka mig att alla går in och skiter. Jag tror de flesta går in. Man vill ha sin privacy ändå. Ja, ja, och jag tänker att det är väl en mänsklig rättighet att inte behöva bli tvingad att gå på en pissoar. Ja, det är det jag tycker. Därför tycker jag det är diskriminerande om de bara hade det valet för män. Men för kvinnor så hade de liksom toaletter. Ja. Det tycker jag är diskriminerande. Det är ju. Eller så. Nu hamnar vi på det snacket. Det är jävligt intressant. Men vi ska innan vi blir så långdragna så ska vi hoppa in lite mer på roliga... Andra roliga ämnen. Vi har pratat mycket om det som jag har skrivit ner. Men här skulle jag vilja prata om också. Vi pratade om All Girls School. Du tycker att det var mer problematiskt att man har en sån skola överhuvudtaget. Ja, men än att en lärare sa good afternoon girls. Ja. Alltså, jag tycker att man kan göra det på andra sätt. Jag tänker så här, alltså, det är väl inget, så här, jag orkar kanske inte lägga så mycket vikt i det, men självklart så tycker jag att man hade kunnat göra det annorlunda. Men tycker du inte att folk är lite väl kränkta då? När man ska göra skyltar och grejer för en sån det, men jag lägger ingen vikt i det, för då låter jag dem vara det. Känner de att de är kränkta, och så då får en lärare sparken på grund av det. Jag fick den läraren sparken. Jag vet inte. Ja, men de försökte ge den sparken i alla fall. Men ändå liksom så här. Ja, nej, men det är klart att det inte jag tänker så här, det är klart att det inte är okej, precis som att jag är klart att det inte jag tycker att det inte att ingen utav parterna gör okej i så fall. Hur känner du då till exempel om man säger så här good afternoon ladies and gentlemen. Om man då är icke-binär, nej, men det är bör precis... man ta åt sig då tycker du? Nej, men då tänker jag så här att varför ens säga man har gjort det så länge. Ja, men är det inte dags att sluta då? Eller inkludera istället för att exkludera? Men vad är det som är så triggande liksom? Nej, men jag tänker att för att vi är i ett annat samhälle nu än vad vi har varit. Utan vi uppenbart så är det ju, det finns ju icke-binära människor. Eller det finns ju människor som inte identifierar sig som varken man eller kvinna. Och det är klart att de ska få lika mycket god kväll som alla andra. Men kan man inte bara ta det som att man typ säger... De kan inte veta. Det är inget som syns på en. Därför måste man inte heller säga god kväll damer och herrar. Precis som i att eller varför inte säga god kväll alla? God kväll allihop. Sorry, men and women. Let's exclude everybody who identifies themselves as something else because they're not people. För att veta att man inte drar någon under radarn liksom. Hur ser du på mamma och pappa då? Jag tänker att de absolut har olika roller liksom så, men att det viktigaste för mig är ju att om man tänker att människor som mig och i min situation att jag är den dagen jag blir förälder så är ju jag en pappa. Inget annat. Så.
liksom. Ja, men... du är en pappa och din fru då kanske blir en mamma, exempelvis. Mm. Men om du är icke-binär? Ja, då tänker jag att jag hade varit en förälder, vilket jag tänker att jag hade kommer vara ändå. Ja, jo, alltså, man är ju det ändå, ja, precis. Här, det är man ju ändå. Alltså, om jag tänker att jag hade identifierat mig som icke-binär så tänker jag att jag hade blivit tacksam och glad och om folk hade med respekt sagt att, att jag är en förälder. Än att det då ska vara då det blir könsroll att om det blir mamma eller pappa. Liksom. Ja. Kan man inte grunda vissa saker i kön, tycker du? Alltså i könsorgan och sånt? Jo, men vissa grejer tänker jag. Men jag tänker att det är så jävla... Jag tänker att det är oftast majoriteten av gångerna är det onödigt. För att med risk... Alltså så här, jag tycker det är så jävla viktigt att tänka att man inte ska kränka någon. Ja, men det är det jag menar. Jag tror det är det som kan vara bakslag också. Att om folk blir för kränkta. Mm. Förstår du? Att det kanske är en någonting som går emot... Mm. Själva den här accepterande rörelsen istället. Jag kan säga så här utifrån att om man tänker så här att alla tycker transpersoner likadant så kan jag ändå stolt säga att jag tycker ju jag håller inte med om de andra transpersonerna som du har träffat som ändå fått göra sin röst hörd. Liksom. Mm. Att jag håller inte med dem. Jag backar inte allt de säger. Jag tycker inte alls. Jag tycker ibland att det är helt sinnessjukt vad som har sagts. Mm. Hen till exempel. Jag älskar hen. Ja, men du var ju lite emot att man säger att det finns två kön så säger det finns han och hon och hen finns liksom inte. Jo, men till exempel alltså, så här, att inkludera eller då som icke-binära personer om eller så här, och det behöver inte ens där det finns så här, har man möjligheten att inte behöva köna så tänker jag att det är bra att inte göra det. För att jag tänker att det hade blivit ett roligare och schysstare samhälle med inkludering att det inte ska vara kvinnligt och manligt eller något då, allt däremellan. Liksom. Utan vi alla är människor men vi ser olika ut, vi är olika och vi ska också vara det. Ja. Så länge vi mår bra, försöker att se till att vara schyssta mot varann, alltså jobba med respekt och att jag tänker att det är också viktigt att man vet att det är okej att göra fel. Men för att nästa gång så vill jag göra rätt. Liksom. Hur ser du på då? Tycker du att det är kontroversiellt att säga till exempelvis om man beblandar då kön med könsidentitet. Så vi säger till exempel som att vi tar dig och mig och en icke-binär som ett exempel. Ja. Vi låtsas att du är icke-binär. Vad heter du nu förresten, Sara? Du säger så här. Är det här kontroversiellt? Du är en kvinna som identifierar som en man. Jag är en man som identifierar som en man. Mm. Och du är en kvinna som identifierar dig som icke-binär. Är det kontroversiellt att säga så? Ja, det tycker jag. Varför? Jo, men för att det då blir ju... allt blir ju... även om det blir ett könsbaserat... att man väljer det själv till en början. Men att sen typ lägga till då att det blir... Att du är... du känner dig som en man och att du är en man. Och då tänker jag så här att det räcker ju... För mig räcker det att någon känner sig som något så är det alltså that's enough för mig för att jag behöver inte ha reda på mer information utan känner du dig som hade du sagt till mig nu att du är en icke-binär så hade jag frågat dig att hur kan jag bäst bemöta dig med alltså, så schysst respekt som möjligt sen att jag kanske säger till dig att utifrån att om vi hade känt varandra under en längre tid så är det så här, fan det kanske kommer bli lite svårt jag kanske kommer tabba mig ibland men jag vill bara att du ska veta att jag gör inte det med mening. Alltså så, jag vill ingenting annat än att du ska känna att jag är här med dig och stöttar dig allt. Liksom. Mm. Men att jag kanske kommer behöva ha lite hjälp på vägen. Men att jag vill att du ska veta att jag kommer inte göra... Blir det fel så är det verkligen inte min mening. Och se till mig om jag kan göra något bättre. För jag menar, det som är intressant är att man vill ju ändå någonstans att... För ni vill ju ändå säga att kön och könsidentitet är två olika saker. Ja, könsorgan och könsidentiteter. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Men ändå så... Blir det kontroversiellt om jag delar på dem? Ja. Och varför då? Då tänker jag då utifrån att könsidentiteten sitter ju... Alltså så här, könsidentitet är ju... Jag brukar oftast tänka och förklara att det är mitt jag. Och mitt jag sitter inte mellan mina ben. Mitt jag sitter i hjärnan. Liksom. Och att om jag då ska tänka... om jag ska försöka tänka så som du nu. Då kommer jag ju aldrig bli en man om jag inte har en penis. Nej, så behöver det inte vara egentligen. Alltså, det beror på hur man ser på det självklart också. Mm. Men du kommer aldrig bli en biologisk man, även om du hade en penis egentligen.
så ja. Kommer du aldrig bli biologisk man. Det är en helt annan sak, men det är kontroversiellt att säga så, känns som. Ja, men kan du förstå utifrån om du tänker, eller om du försöker tänka så som jag berättar liksom. Alltså så här att för mig räcker det med, eller så här, du genom att du respekterar ju mig genom att jag säger att jag är en man, trots att jag är öppen med att jag har en fitta, alltså så här, så säger du, så fortsätter du ändå respektera mig för att och fortsätter ändå vara schysst liksom. Men hade du känt att du hade haft behovet att göra annorlunda mot någon annan? Nej, alltså egentligen inte. Det beror ju på. Det är därför jag också alltid frågar, vart tycker ni att gränsen går? Mm. Förstår du? Och jag frågade både Freddy och Adelina här, även om de skulle kanske hålla med mig mycket, så frågar jag dem, vart går gränsen för mig? Förstår du? Jag menar, för som du säger också, att man ska få vara precis vem man vill så länge man inte skadar andra eller bla bla bla. Och även kränkning kan vara skadande. Ord kan vara skadande. Skulle du också säga att jag tvingar någon till någonting? Kan det vara skadande på något sätt? Ja, man ska väl aldrig tvinga någon till något, tänker jag. Precis, och då tänker jag samtidigt så här. Att om du säger att du identifierar dig som en fågel. Om jag säger så här, men jag vill inte kalla dig för fågel. Då säger du, om du måste kalla mig för en fågel. För annars är du transfob, eller annars är du liksom, respekterar inte du mig? Indirekt så blir det ju att jag blir tvingad till någonting. Och det kan också vara skadligt att tvinga någon till någonting. Förstår du vad jag menar? Oavsett vilken nivå man pratar om. Jag förstår vad du menar. Så är det ändå någonstans att, och då undrar jag så här, om man då kan sätta en gräns tillsammans, att exempelvis en han kan känna sig som en hon. En han eller en hon kan känna sig som inget av det. Där drar vi en gräns. När man säger att jag identifierar mig som en trebent elefant, då är det lite så här, nu har vi kommit överens om att vi har satt gränsen som han och hon, tvärtom eller inget av det. Men kom inte att börja tvinga mig att kalla dig för elefant eller, förstår jag menar? Ja, absolut, så, helt med dig. Så undrar jag så här, vart skulle du säga att gränsen går? Där blir ju då att jag tänker helt annorlunda, som i att jag bara vill respektera det som folk säger, för att jag har inga problem att försöka göra det så gott jag kan. Så ingen gräns? Nej, för att jag vill, alltså, kan få det någon att må bättre, har den det behovet, så är det det enda jag vill ge den. För att jag vill vara en god individ mot andra. Vart stannar då respekten någonstans? Hur mycket måste man acceptera för att vara respektfull? Ja, men det tänker jag då, så länge det får inte skada någon. Det får inte skada den personen, det får inte skada mig. Och alltså, så här, framförallt inte någon annan. Alltså, så om någon som är 15 identifierar sig som 25, så borde man släppa in dem på krogen? Nej, för det är såklart att det är helt annorlunda, såklart, tänker jag. Vad är skillnaden? Jag vill tänka att skillnaden är ju att man inte, alltså det är ju, du är inte utvecklad, och då kan vi ju liksom ge alkohol till barn också. Ja, men det är lite så, det är som är mitt spår ju. Ja, och då tänker jag så här, det är man kan ändå ge hormonblockar till barn. Ja, men då tänker jag helt, eller så här, och då tänker jag så här att alkohol har nog inte ens varit lika illa som hormoner egentligen för kroppen. Men tror du inte att det har testats alkohol på barn? Jo, klart. Många barn har druckit alkohol. Många i 14-årsåldern sitter ju super ner sig som fan. Ja, men och men ändå är hormonblockare ändå liksom skadligare på något sätt. Ja, men det kanske är de första gångerna som det händer nu i historien där det behövs att testas. Precis som det testades alkohol på barn. Alltså så. Så vi, men de har ju fått effekter av att det inte är så bra. Ja, och det kanske därför det också blir svårare och svårare att få det. Eller att man ser att behovet ökar för att det är så viktigt i tidig ålder för vissa. Liksom. Men självklart det, och det blir, men borde barn få tatuera sig då? Nej, det tänker om jag inte. Om de säger att jag identifierar mig som 18 fast som är 12. Nej, det tänker jag inte. Alltså, jag tänker att identifiera sig som en ålder blir svårt, såklart, då man till exempel, du kan ju inte säga, om man tänker att du behöver gå, det är väl lag till att gå i nian i Sverige, tror jag, i grundskolan liksom. Då kan du inte säga att du börjar i ettan, sex år, och säger att dagen därpå ska du gå i nian. Det funkar inte riktigt så, såklart. Och att det blir en helt annan grej för mig eller som inte riktigt går att jämföra, kontra att man vill vara liksom snäll mot en annan människa för att inte den ska bli skadad eller må dåligt. Liksom. Ah, så från och med 16 års ålder så kan jag identifiera mig som 25? Nej, jag tänker... Då är det inte lag att gå i skolan längre? Nej, men jag tänker... om jag tänker så här, tycker du att det hade varit rimligt att någon som är 16 säger att den är 80? Jag tycker inte det är rimligt. Tycker du att det är rimligt? Nej, inte just med åldern, men den känner det så. Varför inte åldern då? Varför kan man inte identifiera sig som en annan ålder? Men många som är 50 säger det typ så här, nej, jag slutade fylla år när jag var 27. Jag känner mig som 27. Ja, men då tänker jag så här. Vad är skillnaden liksom? Att känna sig ung fast man är gammal. Eller som jag är fan 33, jag känner mig som fan 50.
Ja, jo, men då tänker jag, och det är, nej, jag är ju inte 50. Ja, nej, men det är ändå, och det är ju den känslan du har. Men hade du sagt till mig då så här, fan, jag vill att du ska säga att jag är 50. Varför ska jag säga nej? Så om jag säger att jag vill bli insläppt på till exempel någon tillställning där åldersgränsen är 50. Nej, då hade ju inte så jag gått säga, så jag vill inte släppa in mig, för jag känner mig som 50. Nej, men det hade ju då blivit problematiskt utifrån att det blir något annat. Men, eller så här, att det blir att man behöver lägga på krogen, säger vi då, till exempel. Mm. Eller så här. Men att hade du sagt till mig nu att fan, jag vill att du ändå ska tänka att jag är en gammal gubbe och behandla mig efter det på det här och det här och det här sättet, då är det klart att jag vill göra det. Så alltså, om en 20-åring kommer till en flygplats och så säger man typ så här att jag känner mig som en 80-åring, så jag vill ha en rullstol. Så ska de ta rullstol för att, så att en annan riktig 8-åring då inte får den, för att den här 20-åringen som har helt perfekta ben och pigg och fräsch kan gå, men han säger det att han känner sig som en 8-åring, så därför har han rullstol och rullar omkring med. Nej, men då det tänker jag såklart handlar om sunt förnuft också, alltså att man inte, det handlar om inte, alltså så här, du får ju absolut inte förhindra någon annan som inte har möjligheten till att ta sig fram, alltså så, och så tänker jag också då, att jag väljer att tänka så pass gott om människor att inte människor gör så. Så, men för att, nej, det är klart att det inte har funkat. Men det finns ju vuxna som identifierar sig som barn. Ja. Det finns det ju. Det finns det. Och ja, jag tänker det så här, de får absolut lov att finnas. Men då, och jag lägger ingen, hade jag mött en så hade jag, så hade det blivit helt nytt för mig. Men jag hade gjort mycket andra. Du hade inte sett dem som att de har psykisk ohälsa på något absolut sätt? Absolut inte. Jag hade tänkt att de är lite annorlunda än mig. Men inte, det tyder inte på att de är sjuka. Att de har psykisk ohälsa? Nej. You want a drink? I liked peeing them. Om de identifierar sig som ett barn, en bebis. Jag går inte runt och tänker att folk är sjuka oavsett på grund av hur de ser ut. Eller identifierar är inte sjuka med psykisk ohälsa. Ja, men jag tänker inte att de har en psykisk ohälsa på grund av hur de ser ut. Nej, inte hur de ser ut. Att de vill att andra människor ska se dem som en bebis. Ja, för att de säger att de känner sig som en bebis. Ja, och jag tänker inte att det, jag värderar inte något. Jag värderar inte någonting i att en person hade sagt så värderar inte jag det till att den skulle lida av en psykisk ohälsa. Utan jag tänker mer, så väljer jag att tänka att den har hittat sig själv. I så fall, om den är trygg och bekväm med det. Så den ska inte behöva jobba då för att barn ska inte jobba? Här, har den möjligheten att inte behöva jobba så är väl det ren lyx, men för pengarna måste ju in. Alltså så. Man har ju ett barn, barnarbete är ju olagligt. Ja, men då tänker jag så här, för att, alltså, så här, har den då lyxen att bo hos sina föräldrar, ja, då slipper du jobba kanske. Om de inte har lyxen att bo hos föräldrarna, ska de få ett fosterhem då? Blir de fosterplacerad då? Nej, för det är ju då att det, nej, det tänker jag inte att den ska bli. Varför då? För att är den kapabel till att jobba? Till exempel då, för att man vet att den är äldre. Men även, sagt, även barn som... Med, det blir skillnad i ålder liksom. Ja, men det finns ju barn som är kapabla till att jobba, men det är ju fortfarande barnarbete. Ja, det finns ju barnarbete i världen, det vet vi ju. Och det är ju inte lagligt här, menar jag. Ja, nej, inte här. Men så hur blir det då om han känner sig som ett barn, är kapabel till att jobba, om man då sätter han på, tvingar den här personen att jobba för att han är kapabel till det, blir det barnarbete då? Nej, det tänker jag inte att det blir. Varför inte? För att jag tänker att det blir ett sätt då att den är så här då, att man kan inte, eller det blir otroligt svårt med åldern, för att man och den personen är troligtvis själv vet det, om den inte har varit ett barn hela sitt liv. Eller att den inte, att den kanske har en annan historia med sig också, så är den människan såklart medveten om, väljer jag att tänka, att den är kapabel, och då tänker jag också att man vill, även om man identifierar sig som ett barn, för att jag tänker att man kan se möjligheter som i att man har en hyra att betala, man kan köpa då en kanske lite roligare nya barnkläder till sig själv, eller att man kan köpa en något som man hade velat haft som barn. Eller något, någon ny rolig leksak. Alltså så. Men om man känner att man inte är kapabel till att jobba då, för att man känner att jag är en ettåring, tvååring. Och då tänker jag kanske att man behöver gå... Jag vill ligga och bli vaggad liksom hela dagarna. Jag vill att någon matar mig och sånt. Jo, det kan man väl absolut vilja, tänker jag. Eller det kan man väl absolut få lov. Det stör inte mig. Ja. Men om man inte har någon förälder som vill ta hand om den då? Vad gör man då? Ja, då låter man dem bara vara eller? Nej, men det är väl klart att den, alltså oavsett hur gammal den människan är, så är det klart att den människan inte ska vara själv, oavsett vad den identifierar sig som. Ja, det finns ju många människor som är själva i och för sig, men då tänker jag att de ska sätta dem i ett barnhem då. Jag tänker att den personen behöver hjälp, och vilken hjälp. Varför som är den de hjälp bästa om den inte är sjuk? För att den är ensam. Ja, men ensam kan man ju vara hur som helst. Ja, fast jag tror att ensamhet är bland det farligaste vi har. Men vart sätter man ensamma barn? Och vart sätter man ensamma personer överlag? Strunta i fall de är barn. Ja, men ensamma barn sätter man på barnhem. Jo, men så här då. Det är bättre att de sätter ensamma barn på barnhem än ensamma barn på samma ställe som man kanske ensamma alkoholister från gatan. Liksom.
Ja, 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 absolut. Men jag tänker att det spelar ingen roll för mig vilken typ utav, det handlar om som ska placeras. Utan det handlar om att, personen eller människan som är i behovet utav hjälp ska få det. Om det är då ett barn till ett barnhem eller om det är en missbrukare som behöver sin typ av vård, så är det, har den rätten att få det. Och det, men om det jag inte är missbrukare, vi säger att jag är en fullvuxen man som har ett jobb och är väldigt ensam. Vilken rätt ska jag ha få hjälp att liksom jag få att ha folk runt omkring mig så att säga? Jag tycker att det borde finnas andra och nya sätt i samhället där det ska finnas lättare sätt att kunna möta andra nya bekantskaper och alltså sådana saker. Men borde jag kunna kräva att ni sätter mig i något hem med andra människor för att jag inte ska vara ensam? Nej, men jag tänker inte att man kan kräva det utav någon, men jag tycker att samhället i sig kan uppmuntra andra människor till att träffa andra människor för att inte bli ensamma. Mm. Och genom att alltså, man kan ju göra hur mycket olika grejer som helst, tänker jag. Alltså, så här, både som länder och som så kommuner typ, eller samhällen liksom. Och att jag tänker att vissa grejer, eller att det finns ju vissa sådana grejer redan nu där folk samlar sin gemenskap. Om man tänker att oavsett om det är NMR eller om det är Pride, så söker sig folk till gemenskap liksom. Och för att, ja, det tror jag är viktigt att man känner att man tillhör något. Men om det är så att man är ett barn då, ett biologiskt barn, man är 5 år gammal på riktigt. Och dina föräldrar försvinner och du har inga föräldrar, och så säger man till barnet typ så här, ja, men vi ska ta dig till ett barnhem. För du ska inte vara ensam. Om barnet då svarar, fast jag vill vara ensam. Jag vill inte att ni tar mig till ett barnhem. Jag vill vara ensam. Jag klarar mig själv. Ska man låta barnet vara själv då? Nej, men för det har man väl inte. Du har, alltså ett barn har ju inte rätt att till exempel äga pengar. Alltså den har ju inte rätt att äga i Sverige väl förrän man är 18. Ja, precis. Eller 15 kanske. Jag vet inte. Man får ju ett kort. Eller, man kan få jag fattar vad du menar. Ja, ja. Alltså innan 10 år säger vi. Ja. Alltså så. Så att då tänker jag att det är där det handlar. Eller att det blir det handlar om i så fall. Vad är skillnaden då på 5-årigt biologiskt barn och någon som identifierar sig som en 5-åring då? Jo, men för att den har andra förutsättningar, tänker jag då. Men blir inte det ganska kränkande då att säga till den här personen att fast du kan känna dig som en 5-åring, men du är ju inte en 5-åring egentligen, så därför så kan du ju ändå klara dig själv. Nej, men det tänker jag beroende på om det är en fullvuxen person som identifierar sig som ett barn och har gjort det hela livet, så tänker jag att det kanske hade sett annorlunda ut. Men måste man göra det hela livet då? Nej, men det är det jag tänker, att om den har varit i hela livet, så tänker jag att det är enklare att kanske förhålla sig till eller att bemöta på något sätt. Men jag tänker att den fullvuxna personen, om den har varit med om något annat, om den har ett arbetslivserfarenhet, alltså på 10-15 år till exempel, så tänker jag också att man är medveten om att man kanske då tyvärr behöver jobba. Precis som att jag ibland tyvärr behöver gå in på den kvinnliga toaletten för att skiten ska ut men cashen ska in, alltså för en annan liksom så. För att jag väljer ändå att tänka att man inte, jag försöker att tänka att människor inte vill då eller att man vill väl, och man vill göra sin del av eller man vill göra sin egen del och klara sig själv oavsett om man då är fullvuxen och identifierar sig som ett barn, utan att jag vet, för att jag har aldrig. Men varför kan man inte låta ett barn vara själv då? Men för att den har ju inte rätten till det. Men alltså, menar du då alltså enligt lag då att den inte får vara ensam? Nej, men jag tänker att det är väl jättehemskt. Och jag tänker, oavsett om det är ett barn eller en vuxen, så är det jättehemskt att en person ska behöva sitta själv. Även om den vill, eller så här, vill man vara det? Det kanske inte är själv, den kanske har andra kompisar. Bara 5-åriga kompisar på gården eller något. Ja, men deras föräldrar har dragit och lämnat ungen hemma själv. Men då tänker jag att det här barnet kommer inte vara kapabel till att betala hyran. Det kommer inte vara kapabel till att gå och handla. För det första får du inte ens äga några pengar. Alltså så jag tänker att det är sådana grejer som... Varför kan du inte jobba? Nej, för då blir det ju barnarbete. Ja. Och det är ju i alla fall olagligt i Sverige. Ja, precis. Och för det går väl, jag tänker att det går väl hand i hand i att man inte... Men om barnet säger att de identifierar sig som 20-åring då? Nej, men det är det jag tänker då. Att det går ju inte att göra det om man är barn för att man inte har kommit dit än. Liksom. För att det blir där det blir... Eller så här, det är klart att så då måste man växa upp då för att kunna identifiera sig som vuxen. Nej, men om jag tänker så här, det är självklart att jag hade velat göra allt att en sån person skulle kunna få lov och känna och göra det. Men att jag tänker absolut att det är klart att det blir problematiskt. För att det är klart att en 5-åring inte ska jobba när den då är 5 år på papper. Men om den vill jobba då? Om den vill jobba och känner sig kapabel till att jobba och säger till sina föräldrar, jag vill jobba, jag kan jobba. Jag känner mig vuxen. Ja, men det tänker jag så här, och det, ska man låta dem jobba då?
Ja, men om jag tänker så här, om jag frågar dig som är öppen för att vända på det, om man tänker så här, att jag tänker inte att den ska få alltså ha ett heltidsjobb som ja, men då, de flesta vuxna människor har. Men om man tänker sig till exempel att dina döttrar eller dina barn vill klippa gräset om några år för att de vill tjäna en extra slant, för att de vill fan köpa de här nya skorna. Det hade jag ju känt varit okej. Att så här, jo, självklart. Alltså så, men jag ska bara visa så att du inte liksom skadar dig typ. Eller så här funkar det liksom. Men hur hade du känt för det? Ja, absolut kan de väl klippa gräset. Men om de sa att de ville börja jobba på ICA då? Nej, men då tänker jag, det blir ju annat. För att, alltså, du får ju inte lov att få in en lön som barn. Du får inte lov att jobba som barn på det men sättet. Men om de inte känner sig som barn? Nej, men då, det är det jag tänker då. Att det går, alltså, att där behöver man... det är absolut att jag hade velat bemöta... alltså det är klart att om jag tänker också att jag tänker utifrån att jag själv är restaurangchef, att jag, det är klart att jag hade velat ta emot en sån person, men att det hade blivit problematiskt för att det inte stämmer överens med att känna sig som, eller att vara 5 på papper och att känna sig som 20. För att om inte annat så händer det väldigt mycket däremellan då, både med lag och rätt, kropp och knopp, alltså, och allt högt och lågt liksom. Tänker att det kan vara farligt för ett barn att jobba som diskplockare till exempel? Eller? Ja, men det tänker jag. Samtidigt som jag också vissa gånger tänker att det är superviktigt för unga vuxna att ha ett, typ ett tidigt sommarjobb. Mm. För att fan fort ut i arbetsmarknaden. För att men en 10-åring då? Nej, men alltså, så här, jag vet att jag hade mitt första jobb när jag var så 14. Och tjänade pengar. Mm. Liksom. Det var inget heltidsjobb då? Nej, det var ett sommarjobb. Ah. Alltså så, men att, och det, jag glömmer, alltså, jag glömmer aldrig hur stolt jag var då. Mm. Samtidigt som om jag tänker tillbaka att ja, var det rätt eller fel? Liksom. Jag tänker att det är en otroligt svår fråga, men som är intressant att tänka på. Men jag tänker så, om man är då en 14-åring så är jag väl ett heltidsjobb. Mm. Jag vill inte gå i skolan. Och då säger man, du måste gå i skolan för det är lag på det, för att du är 14 år juridiskt, så är det 14 år. Mm. Borde man då som 14 år kunna ansöka om att få byta juridisk ålder? Och visa på att man är mogen och ja, man klarar sig själv och sen typ så, okej, du har visat på att du är mogen, så därför kommer vi ändra din ålder till juridiskt, så att din juridiska ålder från och med nu är 25 fast du egentligen är 14. Ja, men det tänker jag, med goda grunder och jävla expertis, alltså så, med, alltså så ja, det tycker jag absolut. Då kommer de då efter det med sin juridiska ålder kunna gå på krogen. Kunna gå och tatuera sig. Ja, för köpa ut cigaretter. Har man då gått igenom den, alltså den som jag tänker utredning eller liksom behandling eller så, hur man ska tänka. Och visa på att man är mogen. Ja, men ändå får du... Tegel mogen för att ta beslut som att till exempel bli, ha sex när man är 14. Köpa cigaretter, dricka alkohol. Ja, men då tänker jag absolut att det är rimligt. Gå på krogen. Men att jag också då tänker att det är väldigt stor skillnad mellan att vara 14 kontra att vara 9. Eller 10. Varför då? Nej, men för att jag tänker att det är någonting som händer, eller man är, eller att man ska också få lov att vara ung. Liksom, för att sen resten hela livet ska du troligtvis jobba. Men då om man säger då till exempel att om man är 14 och har man lyckats byta ålder till juridisk ålder 25. Mm. Blir det pedofili om den här 14-åringen har sex med en 25-åring? Nej, det blir det ju inte om, nej, det blir det ju inte utifrån att den personen... Har det då gått igenom att den 14-åringen är 25, då är, ju inte, då är ju den 25 och inte 14. Så att någon kan egentligen bara fylla i ett papper och säga att du är 25 nu, så kan en 25-åring ha sex med den 14-åringen, så att säga. För att någon utomstående, nej, men människa säger att ah, men du verkar vara 25. Nej, men att, nej, för det, och det är det här då att för att kunna ändra, jag tänker så här, för att kunna ändra då sin juridiska ålder, så behöver du genomgå en lång jävla... Alltså det måste ta skitlång tid för att bevisa liksom. Typ 11 år. Kanske inte 11 år, men säg 3. För då är det 25 sen. Ja, nej, men precis. Nej, men säg 3 till exempel. Ja. Typ. För att det är också i de gångerna, eller den åldern där det händer så jävla mycket annat. Jag tänker bara så här med körkort. Alltså man blir byxmyndig. Som sagt, kroppen växer. Man utvecklas överlag. Men tänk om man inte vill då, alltså gå igenom de där sakerna innan man ska kunna göra alla de här andra grejerna. Vi säger att det går så långt så att till och med livet... liksom är på spel. Mm. Förstår du? Att om man säger typ att jag mår så jävla dåligt av att vara 13. Jag vill inte vara 13, jag vill vara 25. Jag känner mig som 25, jag vet att jag är 25. Om inte ni hjälper mig att alltså, lösa det här nu, så kommer jag kanske ta livet av mig. Och då är det klart att den personen ska ha hjälp och stöd framförallt. Under tiden. Och få vara då 25.
den ska få genomgå samma som alla andra, men att den ska få extra stöd om det är så pass att det är risken med livet. Ja. Så man behöver en utredning för om man ska då som 14-åring kunna identifiera sig som 25. Ja, men jag tänker att det, alltså för att byta juridisk ålder överlag, oavsett hur gammal man är eller hur gammal man känner sig, alltså så då, så behövs det absolut att man ska kunna bevisa det. Ja, men det är för juridisk ålder då. Mm. Men om man bara vill identifiera sig som 25 då? Nej, men då det tänker jag då, vill att alla ska se den som 25 då? Nej, men det tänker jag blir problematiskt, men att jag tänker och hoppas att som sagt att, alltså att i trygga rum så tänker jag att det absolut inte ska vara några svårigheter. Alltså, trygga rum är till exempel... Nej, men att vi sitter i tryggt rum nu, att du hade sagt då, alltså fan, kan du behandla mig som 50? Alltså så här. Då är det klart att det är det enda jag hade velat göra. Men att... Om en 14-åring säger till dig, kan du behandla mig som 25? Ja, och det kommer jag inte kunna göra, för att då tänker jag så här att jag skadar... Jag kommer få dåligt samvete om jag vet så här, du, jag går och köper 2 bärs, ses snart. Alltså så. Då jag tänker att jag gör någonting som inte känns bra för mig. Och där är det ju först och främst prioritet. Alltså att jag... Du tänker att det kan skadla fysiskt då barnen så att säga? Nej, men jag tänker genom att dricka alkohol? Eller? Ja, men som ett exempel. Och att jag vill inte vara den personen som involverar eller då... om jag tänker att andra människor inte accepterar eller har samma acceptans som jag, så vill inte jag att de människorna ska se vad jag gör. För då blir det att jag kanske langar eller att jag gör saker som inte känns bra. Och då har jag ju fått skitdåligt samvete. Så då tror jag inte att jag hade gjort något. Alltså så. Men hur ser du då på personer som hade gett den här 14-åringen som inte ser sig 25? Om den här personen gett alkohol till det barnet för att de säger att de är 25. Hur ser du på de personer som hade gett? Även om du inte har gjort det. Ja, men det tänker jag blir jättesvårt. För att jag tänker att de vill ju såklart bara respektera och göra den personen... Eller nöjd, få den liksom. Personen... Ja, få den att må så som den behöver. Så det är inga dåliga liksom. Människor egentligen. De vill bara vara snälla och typ så här bekräfta att den känner sig som 25. Liksom. Men att jag nog själv inte hade gjort det. För att det hade tagit emot för mig. Liksom. Men du hade inte sett dem som dåliga människor som ger 14-åriga barn? Eller? Nej, jag hade försökt att se att de ändå försöker sitt bästa. Men att jag själv hade gjort annorlunda. Om man säljer då? Om en 25-åring säljer alkohol till en 14-åring och 14-åringen säger att jag känner mig som 25, är det en dålig människa då? Alltså 25-åringen som sålde, langade sprit från Tyskland liksom till 14-åringen. Ja, men då tänker jag att det är all sån form av langning är alltså inte accepterad liksom. Okej, okay, man har bara köper ut från systemet och gör då? Eller jag hade en hemma över, du får köpa den av mig? Ja, nej, men det tycker inte jag, det känns inte... Då, för att då är risken, eller så här, då blir man ju ett brott, tänker jag. För att alltså, jag tänker så här, om jag har en vodkaflaska hemma och Ole då, som sitter behind the scenes, inte har, och han bara, fan, kan jag få köpa den av dig? Systemet har stängt. Ja, men det är inga problem. Du kan swisha mig 200 spänn så kan du få den. Ja. Är det olagligt? Det kanske det är, jag vet inte. Jo, men det är, alltså, jag vet inte heller. Jag tänker att det borde bli det. Han är ju ändå 33. Ja. Om jag ger han den gratis, det är inte olagligt. Nej, när man swishar mig 200 spänn, blir det olagligt då, undrar jag. Nej, det vet jag inte. Men att jag tänker så här, om vi hoppas att det inte är olagligt, alltså så, då tänker jag så här, det är väl okej för att ni känner varandra. Det är ingen främling och det är ingen 14-åring, tänker jag då. Mm. Men att jag tänker att du och jag ska åka ner och köpa billig sprit i Tyskland för att sälja och tjäna pengar. Mm. Det är där det blir en annan gräns. Det är osmakligt gräns, liksom. Då, tänker du. Ja. Oavsett ålder. Liksom. Gud, ja. Eller, det är ännu mer osmakligt då att sälja till minderåriga. Men även om de känner sig som 25? Ja, för har de då inte lyckats eller hunnit så bytt juridisk ålder då, så tycker jag att det blir lite extra... Men om man drar i samma veva då, till exempel i kön. Mm. Om du säger att jag känner mig som en man, så därför vill jag att du kallar mig man. Och jag säger så, har du bytt juridiskt? Nej, inte, jag har inte hunnit än. Okej, men jag kallar dig han när du har bytt juridiskt. Jo, där tänker jag då att det handlar om gemene mans... eller så här, eller det handlar om att man vill och ska ge... eller jag hoppas och tänker att alla vill ge... Du vill ju att jag ska bekräfta det ändå. Att du har jag tänker som medmänniska, som individ, i att vi tycker om varandra, att vi är vänner, så vill man också ge det till den andra. Tänker jag. Om vi går vidare och pratar om ett annat exempel då, som också finns. Det finns de som känner sig som barn, och det finns ju också de som till exempel är vita men identifierar sig som svart. Hur ser du på det? Det tänker jag är en diskussion som jag inte kan gå in i, då jag inte har någon erfarenhet eller någon form utav... Jag har svårt att sätta mig in, för att jag kan inte... Jag skulle aldrig kunna förstå hur det är att få rasistiskt hat mot sig, till exempel. Så att det är faktiskt en diskussion som jag inte vill gå in i, för att jag tänker
att självklart står jag upp för att alla... Fast det är ju en vit som vill bli svart. Jo, men att jag tänker att det... Och, ja, men det inte tvärtom. Det förekommer ju rasism mot vita också, men betydligt mycket mindre, såklart. Mm. Men jag tänker att det är faktiskt inte min diskussion att ta. Men om vi säger att jag känner att jag identifierar mig som svart, och jag vill att du ska se mig som svart, hade du inte gjort det? Jo, det är självklart att jag hade gjort. För då är det viktigast för mig att du ska må bra. För annars hade jag ju betett mig rasistiskt. Eller gjort dig illa. Och det vill jag inte. Så då hade jag kunnat säga att, liksom, så här, att du är rasist mot svarta om du nedvärderar mig på något sätt. Så att säga. Alltså, i så fall. Och du hade kunnat säga till mig att du vill att jag ska se på dig som grön. Och det är inga problem för mig. Du får vara randig om du vill, prickig. Jag har inga problem med det. För mig är det viktigt att du ska må bra. Hur ser du då på till exempel om det skulle vara så, för det finns ju klubbar och så vidare som är bara, alltså, only blacks allowed. Kan jag gå dit och säga om jag identifierar mig som svart, hur tror du man reagerat då? Där tänker jag att det är inte min diskussion, eller det är inte mitt svar som är viktigt i den frågan, utan det får någon annan kanske svara för. Varför då? För att jag tänker att jag är betydligt bättre på att kanske prata om prata om ångest och psykisk ohälsa gällande det som jag har erfarat, liksom. För det är också, eller det är min fakta och det är mitt bevis på att det kan liksom ingen ta ifrån mig, eller det är ingen som kan säga att du har fel. Men att då tänker jag i en sån fråga nu då, så tänker jag att tyvärr så är det, eller så här, självklart så skulle jag, så vill jag i den frågan respektera alla så gott det går, men det är inte min kamp att ta. För att jag tror inte att jag kommer att kunna förstå den jävla utsattheten som tyvärr människor, oavsett färg eller oavsett håll, blir utsatta för. Och oavsett åt vilket håll det är, så är det något som är viktigt att det ska sluta och det måste bort. För att oavsett om... alltså blundar vi och petar på varandra, så känns vi... oftast lite lika, eller man känner att vi har en mänsklig hud, liksom. Och att människor ska basera eller värdera människor utifrån när de tittar på dem, och för att de har inte ens valt deras färg, alltså så. Det tycker jag säger betydligt mer om dem än om någon annan människa i hela världen. Precis. Man väljer ju inte sitt kön heller egentligen. Nej. Eller ja, nu kan man ju göra det, ja, om man vill, genom att byta kön eller vad man ska säga. Eller man behöver inte ens byta kön, man kan bara säga att jag är någonting annat, så har man ju valt ett annat kön egentligen. Så den kan man ju välja visserligen. Men hudfärgen, som du säger, den kan man inte välja. Nej. Om det inte är så att det går åt det hållet då, att man i framtiden kanske blir lika accepterande där, som man säger typ så här, men nu kan du faktiskt säga att du är svart fast du egentligen är biologiskt vit, så att säga. För att etnicitet är en känsla, liksom. Det kan ju landa där. Hur skulle du se om det blev så i framtiden att etnicitet skulle kunna bli liksom en känsla? Liksom? Då tänker jag att det är väl aldrig fel att vara lite solbränd, för då känner jag mig i alla fall väldigt fräsch. Så att jag tackar ja till det, absolut. Även om du inte är solbränd. Du identifierar dig som solbränd, så att säga. Du vill att alla ska se dig som solbränd. Du vill att de ska komma och säga, fan vilken fräsch brun färg du har fått, fast du inte har det. Liksom. Jag tänker mer att möjligheten finns. Tänk om jag kan i framtiden se till att jag kan vara solbränd året om. Trots att jag är liksom så likblå idag. Då är det klart att jag inte hade tackat nej till det. Men hur ser du då om ett exempel, om man tar det som ett exempel, att just nu så är det ju så att de kvoterar in väldigt mycket svarta personer till olika positioner och platser, och även i skolor, college och så vidare, för att de vill att det ska vara mer blandat av allihopa, liksom. Hur ser du då på om till exempel att jag blir inkvoterad för att jag säger att jag identifierar mig som svart? Jag tycker att det är fel att tänka att man ska, alltså så här, det är så jävla grund, alltså om man tänker att det är ner liksom i avgrundsgropen, att det är så jävla sjukt att det är ens har varit från början, att det handlar om att nu i den moderna tiden så ska vi då kvotera ut för att det ska vara jämnt. Alltså i min värld så ska det vara det från början, såklart. Men jämnt, då menar de ju på att även om en person kanske hade högre poäng än dig, men en svart person fick den platsen för att han är svart, inte för att han hade bäst poäng. Så du menar egentligen att borde man ta in dem som har högst poäng? Oavsett hudfärg, liksom. För mig är det viktigt, tänker jag, att det är rätt person på rätt plats. Men att neka människor jobb på grund av att de... har dåliga poäng. Nej, på grund av att de har en speciell hudfärg. Oavsett vilken hudfärg den är, det får du inte lov.
Får du lov att neka någon på grund av att någon annan hade bättre utbildning eller bättre poäng eller ja, för det bättre jag, erfarenhet och sådär? Jag tänker om det handlar om, säg att, om det handlar om att man ska ansöka om ett jobb. Då så tänker borde jag vara bäst person lämpad då, så att säga. Självklart. Ja. Men att är den personen då, har inte den personen har den personen en hudfärg som är som inte är majoritet på, det, på den arbetsplatsen, så ska inte det vara något som sållas bort. Precis. Alltså, utan det ska vara den som är bäst för jobbet. Ja. Hur tycker du då till exempel om man tar in en svart person och tar bort då vita personer som skulle ha varit bättre egentligen för att de hade mer erfarenhet kanske eller bättre betyg i college, whatever liksom. Mm. Men den andra personen fick jobbet för att han är svart, för att de vill att det ska liksom beblandas så mycket som möjligt liksom. Och då går man med på, då går man ju på hudfärgen, vilket är ganska rasistiskt egentligen, men då väljer man hudfärgen framför poängen liksom. Men och samtidigt så tänker jag att det, tyvärr har det gått så pass långt uppenbart att man, alltså att man behöver göra så för att det ska bli ja, men för att det ska ändå vara alla olikheter på en arbetsplats. Mm. Och är det då en olikhet att vara att inte, alltså att vi, eller att är det en olikhet att ha olika färger, då är det väl tyvärr så det behöver gå till. Så du tycker att då ska man ta färg före erfarenhet, så att säga? Ja, utifrån att det har blivit så jävla att, alltså så här, för att företag har blivit så pass om man tänker då att det finns jag menar att det är vissa företag som är mansdominerade till exempel. Det är självklart att det måste in kvinnor där för att det måste se annorlunda ut, tänker jag. Mm. Och precis så tänker jag då, om man utifrån att det har blivit så jävla långt med att vi har olika färger eller olika toner liksom, så måste det in för att det ska det måste in olikheter för att det ska bli en bra grupp. För att jag tror att olikheter kompletterar och kan skapa ännu bättre idéer för de arbetsuppgifterna man har, för att sen kunna ta det ännu vidare i framtiden. Mm. Liksom. Istället alltså så här, att återigen att inkludera, att sluta exkludera och börja inkludera. Mm. Oavsett. Oavsett poäng eller erfarenhet. Ja, och färg, form, alltså storlek. Man ska egentligen titta då lite mer på hudfärg. Nej, men utifrån för att få det att bli liksom mer inte inkluderat. Grunden. Liksom. Ja, så som världen ser ut idag tyvärr. Alltså mm. så som vi människor också har skapat världen. Mm. För vi har ju varandra att skylla på tyvärr. Men du tänker inte att det kan vara istället att man kanske kan kolla till grunden till varför mörkhyade kanske har sämre poäng exempelvis? Nej. Istället för att låta dem ha låga poäng och sen ta in dem på grund av deras hudfärg. Jag tänker inte att det handlar om att specifikt någon färg skulle vara sämre på grund av att den har en färg. Om den är, alltså om den är... Precis, det finns ju jättemånga svarta som är mycket, mycket smartare än många andra vita. Och då får de ju det jobbet liksom. Mm. Problemet är att många av dem som får det jobbet, eller vi säger college exempelvis, de är extremt mycket smartare, extremt mycket bättre än många andra vita. Mm. Men de är svarta liksom. Och så hamnar de på det där colleget. Mm. Och för det finns många som har bevittnat det här och pratat om det här, att då har de gått i 4 år på college och aldrig riktigt kunnat slappna av, för de vet inte om de är där för att de var bäst eller om de var där för sin hudfärg. Så då istället mår de dåligt av att det systemet ens finns. Förstår jag tänker? Ja, men och det är klart att det blir... Så får de dåligt självförtroende redan från dag ett, istället för att asbra självförtroende. Typ, fan, jag tog min. Oavsett min hudfärg, jag var bättre än alla andra, så därför är jag här. Ja. Och då ska jag krossa alla som är här och ska gå ut med bäst betyg av alla. Ja. Istället går de in med typ så här: fan, undrar om jag egentligen inte ska vara här. Mm. Att de tog in mig på grund av min hudfärg, och så börjar man bli nästan rasistisk mot sig själv till slut. Liksom. Ja. Nej, men det är klart att jag tänker att det, och där är det också från fall till fall, och beroende på, tänker jag, hur stark individen själv är. Mm. Alltså liksom, för det jag tänker att det absolut att det finns sådana fall där man känner att man blir mer malplacerad än bra placerad. Liksom. Mm. Du säger det samma sak med till exempel könskvotering också. Att man, det är ett väldigt mansdominerat yrke, så vi försöker få in kvinnor här. Tänker du att en man som kanske har bättre erfarenhet eller kanske bättre betyg i skolan, whatever, ska lämna plats då till en kvinna, tänker du? Ja, eller inte, framförallt kanske en icke-binär. Ja, men om det inte är någon icke-binär som söker, utan det är kanske bara kvinnor. Nej, som, tänker jag att fler kvinnor som söker. Ja, då, det är självklart, för att jag tänker att det bidrar, och jag tänker att det kommer att kunna alltså, det är klart att det ska gå på kompetens, men det är också, jag tror att det är superviktigt att man är olikheter, för att om man tänker att det inte alltså att jag tänker att det är viktigt att ta bort machokulturen till exempel. Mm. Att jag tycker att på vissa mansdominerade jobb så är det liksom på en nivå där man kanske öppet pratar illa om kvinnor till exempel. Mm. Och kränker kvinnor på daglig basis i grupp liksom, och skrattar. Det blir att man mobbar. Liksom. Då tänker jag så här, in med lite kvinnor där som kan visa att de också kan göra ett bra jobb
Och för att blanda runt lite högt och lågt och visa alltså, att båda parter, oavsett, eller den erfarna parten och den oerfarna, kan ändå så här, hitta nya möjligheter och nya grejer att hitta på. För att det också så här, det ska inte alltid varit som det alltid har varit, tänker jag. Men om vi ser till exempel att du söker ett jobb som du är extremt kvalificerad för, och sen så ger de den till en kvinna som inte alls är lika kvalificerad som dig, för att de ser att men du är en man, vi måste få in fler kvinnor. Hur har det känts för dig då? Det är klart att det känns orättvist, men att någonstans hade jag ju känt att jag hade förstått utifrån att jag tänker som jag gör. Du hade blivit glad ändå att en kvinna fick jobbet före dig? Nej, men som sagt, det är klart att jag hade blivit ledsen att jag inte fick jobbet. Men att jag hade det blivit... känts att vara orättvist? Jo, men har du tyckt att du förtjänar den platsen? Du har mycket mer erfarenhet, allt är mycket bättre. Hon är helt fresh från skolan. Du har liksom haft en egen restaurang, säger vi, så ska du bli kock någonstans. Och hon kan knappt ens laga köttbullar, liksom. Hon får den för att hon är en cis-kvinna, så att säga. Nej, men då tänker jag att det är jätteviktigt att man ska se till, för att det har ju ändå visat sig att det är bra att ha alltså, olikheter på en arbetsplats. Men hade inte du kunnat ta den platsen och fortfarande ha olikheter, så att säga? Nej, men eller hade du hamnat direkt i det här facket maskulina och mobba tjejer och sånt? Nej, men jag tänker utifrån att det är så pass då, om man tänker med mansdominerande yrken, liksom, att utifrån att det är så pass mycket så tänker jag att jag hade blivit glad att samhället tänker att nu är det fan viktigt att du kommer inte få jobbet för att... Du lämnar plats åt en kvinna. Ja, men för att vill också att det ska bli lite... Alltså så här, om inte annat också, så här en nyexad person har ju ett nytänk. Jag tänker att det kan vara bra med personer som inte har allt för mycket erfarenhet, som har sitt sätt att jobba på. Och som inte har varit på samma arbetsplats i 10 år. Liksom att det är alltid gött att få in en frisk fläkt. Liksom. Oerfaren frisk fläkt. Ja. Ja. För att jag tänker att den också... Hur har du sett på dem, till exempel, så att du fick inte jobbet, för du är man, men de gav det till en kvinna som egentligen är biologisk man men identifierar sig som en kvinna. Och då tog de den för att den identifierar sig som en kvinna även om den inte har gjort någonting, men den känner sig som en kvinna och därför fick den jobbet istället för dig. Då är det en kvinna som fick jobbet istället för mig. Ja, och då tänker jag, du tycker att det är bra då? Ja. Ja. Men att där också vill jag ändå så som du ändå pratade om innan, att då är det viktigt för mig också att få ett varför så att man förstår det. Ja, de säger men det är bara för att hon känner sig som en kvinna som hon fick det för dig. Ja, men då är egentligen är du 10 gånger bättre än henne, men vi måste ha lite blandat med kvinnor och tjejer. Kvinnor och tjejer, kvinnor och män. Så vi valde henne för att hon kände sig som en kvinna. Och i min värld då så tänker jag, jag tycker det låter otroligt hårt när du uttrycker att man känner sig som en kvinna. För i min värld då så är det ju en kvinna. Och då hade jag bara blivit glad. Alltså så, det hade jag bara så här, okej, okay, fine. Men fast det är konstigt att du, för jag frågade dig, vad är en kvinna? Då sa du, en kvinna är någon som känner sig som en kvinna. Du kunde säga det om du samtidigt säger att det är hårt att säga att man känner sig som en kvinna. Man är ju bara en kvinna. Så vad är en kvinna? Om en person identifierar sig som en kvinna, då är det en kvinna. Ja, men jag vill inte ledsätten att säga att hon identifierar sig som en kvinna. Att identifiera sig, det känns som, det beror på vilket ordval man väljer. Men säga så här, hon identifierar sig som en kvinna, så därför får hon jobbet före dig. Nej, men då tänker jag så här, om jag tänker att det är jag som skulle lämna det beskedet till någon, så hade inte jag sagt att den här mannen som väljer att identifiera sig som en kvinna, alltså den här kvinnan har fått jobbet. Utan jag säger att tyvärr du fick inte jobbet, vi har gett den här kvinnan jobbet. Precis. För att. Ja, så hade du sagt. Ja. Men om det var så att du kom fram till exempel, typ, varför fick inte jag jobbet? Jag vet att jag har 10 gånger mer erfarenhet än vad den här personen har. Och då säger de typ så här, ja, men vi ska vara helt ärliga med dig. Vi behöver mångfald och vi behöver liksom så här, det ska vara mycket könsfördelning. Så därför har vi valt att gå med henne för att hon identifierar sig som en kvinna och det gör inte du. Mm, ja, det är jag absolut respekterat. Ja, jag tyckte att det var liksom okej. Okay. Ja. Ja, absolut. Ja. Då så, det var allt för den här intervjun. Hoppas ni gillar den och hoppas ni har prenumererat vid det här laget och lämnat en like på den här videon. Och återigen, är det så att ni inte följer Baloo på TikTok så får ni gärna göra det. Det finns en länk i beskrivningen. Så får jag tacka så jättemycket för att du har valt att komma hela vägen hit och för att prata med en sån idiot som mig. Ja, men verkligen tack själv. Och jag vill verkligen berömma dig och ge dig cred för att du tar in mig, för att vi visste ju ändå att vi inte kanske tyckte, alltså tänkte likadant. Ja. Men att, och det gör mig jätteglad att
jag kan ha bidragit till ett berikande samtal till ditt liv. För att det var ändå något som jag var lite nervös för, såklart. Men att det var mitt mål när jag kom hit. Ja, men det lyckades du med, som sagt. Så att det, jag är öppen och pratar med i princip vem som helst. Så länge man kan göra det på vuxet sätt och vara seriös och inte liksom nedvärdera varandra. Och då är det enkelt att bara fråga lite grann. Så att, vad är det okej jag frågar och inte frågar? Så att man inte lämnar. Jag vill inte att någon ska åka härifrån upprörd. Nej. Aldrig någonsin. Men då så, och då får jag tacka så mycket för att ni tittat. Som sagt, glöm inte att prenumerera. Vi hörs snart igen. Ha det bra. Peace!